Minsann. Historiens vingslag hörs allt mer tydligt. Allt fler ser optiken för vad som egentligen har varit. Men för att börja det hela idag så tror vi tar en liten bild från 1920. För alla som inte är riktigt säkra på vad som är vad. Jag tror att det här säger ungefär vad många inte vill kännas vid i etablissemanget. Det är vad det är, helt enkelt. Sen kan de babbla bäst de vill. Kära vänner, vi skriver den 2 augusti. Ja, det är 2021. Och minsann, om inte den här augustimånaden blir någonting alldeles i hästväg. Och då, ja, då börjar vi den här veckan som vi har börjat så många andra veckor. Vi börjar veckan med ett måndagsmys. Jaha, vad ska man säga då i det här läget? Det är ju rätt så mycket, kan vi väl lugnt konstatera. Det är en optik som aldrig har varit mer klar. Historien kommer allt närmare efterhand som informationen på horisontalplanet hela tiden ökar i hastighet. Och orsaken till det, det är ni. Och den verksamhet som ni hjälper till att bedriva tillsammans. Det är det som kommer att göra hela skillnaden. Och ni märker själva, vi publicerar och andra är tvungna att följa efter. Det går inte att gömma sig längre. Den där typen av bilder, den säger bara vad den säger. Sen kan de babbla bäst fan de vill, helt enkelt. Och påstå än det ena, än det andra. Historien är vad den är i verkligheten. Och som sagt, det största tack till er. Ni är fantastiska. Tack för stödet på Swish och Patreon. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är otroligt bra att ni gör det nu. Det är viktigt att kunna lägga pusselbitarna själv för att kunna se de här sambanden hela tiden. Det är det som det här går ut på. Att lära folk att tänka lite annorlunda mot vad de har gjort tidigare. Så att de förmår utveckla sin egen förmåga att bedöma den verklighet som de står inför. Ja, tack för att ni följer Telegramtjänsten och ni märker själva, det håller på att ta en väldigt, väldigt fart det här. Och som sagt, det är ju det här med vad Sverige har varit och vad människor tror att Sverige har varit. Det är en stor fråga. Den här nationella självbildsrevisionen, den är någonting alldeles i hästväg att ta tag i. Och väldigt många vill överhuvudtaget inte kännas vid att Sverige har varit någonting annat än en humanitär stormakt. Och verkligheten är nu den att bilden vi visade upp just, den beskriver ganska väl vad det här egentligen har handlat om. Det lilla neutrala landet som har sålt vapen till båda sidor i princip i varenda konflikt. Som har tillskansat sig kontrollen över länders centrala nervsystem och länders blodomlopp i form av kraftförsörjningen. Det blir helt enkelt inte mycket gjort i de länderna utan att den som sitter på de kontrollerna har medgivit det. Här hemma så kan vi konstatera att man
på YouTube från då, om vi ska kalla det för den djupa statens sida, går ut med och försöker förklara då fred genom diplomati och försvar. Varför exporterar Sverige vapen? Och det kan man säga så här, att styrka med diplomati är att länder försöker undvika väpnade konflikter, och därför ska vi sälja vapen då i olika sammanhang. Och ja, det är vad det är. Vi måste ju tänka på arbetstillfällena i ett system där det allmänna betalningsmedlet utgörs av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Som vilka av en händelse kontrolleras av samma part som vi just visade upp på bilden. Är det inte fantastiskt? Det är ju så gulligt. Det är lite, ja, vad ska man säga? Det är lite lilla huset på prärien kanske. Till och med, ja. Lite tuttinuttigt sådär. Ja. Och det är ju rätt många av er som nu tycker att, vad fan? Nu är det ju liksom inget, går inte att missa det här. Men tålamod är en dygd som man lär sig av stilla betraktelse av evigheten. Så är det. Man får ta skeden i vacker hand nu. Det vi inte har gjort tidigare är vi tvungna att göra nu. Och ni är fantastiska. Vilken utveckling. Vilken utveckling. Ert sätt att uttrycka er. Ert sätt att behandla språket. Det är viktigt. Det är viktigt att kunna sätta ord på sina tankar. Och det är därför som språkvården existerar, fast inte i syfte att människor ska utvecklas. Men det tror jag ni har märkt vid det här laget. Det är ingen som tar miste på vilka sympatier de här människorna som låg bakom språkvården och till exempel införandet av tyska skolan med Führer, alltså statsrådet Bagge och Holmberg och professor Welander. Det är ingen diskussion på det viset. Men som vanligt, möjligen, det kan vara slumpen. Eller också kan det vara något annat. Tur är ju som bekant när omständigheter kommer till förberedelse. Så. Ja, ursäkta. Det är ju lite speciellt i de här tiderna. Det kan man säga att det har väl aldrig varit så speciellt någon gång som det är nu. Och vi står ju inför otroliga förändringar i så motto. Det går inte många dagar till att hålla ihop det här. Varje dag och varje timme och varje sekund som går blir ett steg närmare den inflektionspunkt då ljuset kommer att bryta igenom med en enorm kraft. Och därför brukar vi säga då att vi får ju hoppas att det här inte går för snabbt helt enkelt. Det får vi verkligen hoppas. Det är bättre att förändringen sker under kontrollerade former. Men nu drar det på ordentligt. Och den här veckan blir som så många andra veckor bra mycket mer händelserik än den föregående. Och som någon skrev i någon tråd så här, att det är otroligt. Det har hänt mer innan lunch på måndagen än vad det gjorde på hela månader för bara något år sedan. Ja, så är det. Det är så det är nu. Nu drar det på ordentligt. Och i USA är det ju som vanligt en helt enormt hektisk verksamhet som pågår, och det här är, som vi har sagt så många gånger, någonting som har planerats under lång tid tillbaka. Det här är noga strategiskt planlagt för att skapa en optik som gör att människor förstår vad det är som har förevarit. Det ska väl egentligen, kan man tycka, inte behövas att man ska sitta och visa upp bilder på vad de här företagen har ägnat sig åt för någonting att pyssla med. Det är ju kanske, man, det är ju inte precis alltså att skapa så himla mycket tanke. Men ibland är det kanske bra att sätta ett exempel ändå på vad det här har varit för någonting. Det är samma jävla ASEA, ABB, Siemens
som fortfarande härjar runt överallt med kraftförsörjningen. Det finns inget annat helt enkelt. Man har använt det här som ett verktyg för att kunna exponera eller exploatera. Eller rättare sagt, man använder det som ett verktyg för att kunna exponera exploateringen, ska vi snarare säga. Och ja, svenska medier har ju sin uppgift i det här, och den är ju att vara behjälplig i de här frågorna, fast det är ju högst motvilligt, så de får ju så att säga finna sig i sin roll att hålla på med over the top signalering, det vill säga så jävla dumma saker så att det helt enkelt inte går att tro på. Det är ju så att säga det mest framkomliga sättet att hantera det här på rent pedagogiskt, och därför ser det ut som det gör. I Sveriges fina medier då, om vi tar SVT till exempel med sitt folkbildningsuppdrag till, ja, då befolkningens fromma, precis i enlighet med språkvården. Så det vore ju nämligen förmätet att tro att de här myndigheterna jobbar åt olika håll. Det gör de naturligtvis inte och har inte gjort. Och det skulle inte verka särskilt trovärdigt om man så att säga gjorde på något annat sätt, utan man får skjuta de här över kanten, låta dem skjuta sig själva över kanten då. Ja, alla vet ju då att Donald Trump har sedan valet november beskrivits som riggat och genomsyrat av fusk, och även efter han lämnar Vita hus har han upprepat liknande påståenden som inte gått att styrka. Inga bevis finns för omfattande och systematiskt fusk i samband med valet. Och vi vet ju som följer internationella medier att det är ju ändå inte riktigt fallet i de här olika delstaterna. Det är ju lite annorlunda kanske, va? Lite lätt. Lite lätt bara så. Och ja, det kommer ju naturligtvis att bli lite svårt för ja, svenska medier då, eller svenska politiker som har stått bakom de här medierna i de här sammanhangen. De har ju stått som en enad front, så att säga, som sig bör. Och fan vore väl annars. Det kommer att bli en tjurig framtid. En del får ju bära då, så att säga, en rätt så stor dumjönsmössa vid det här laget. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju den förlorande sidan som det här landet befinner sig på. Dock inte hela befolkningen. Och det ska vi väl poängtera först som sist, att det gäller nu alltså att visa att inte hela den här befolkningen är totalt jävla tappad. Det är liksom en rätt så bra, och då gäller det också att visa viljan till att få med sig resten av befolkningen inför omvärlden. När människor från Ryssland faktiskt vänligt nog skickar då såna här YouTube-klipp från ryska medier med den svenska utrikesministern, och vi låg ju rätt många dagar före, så att säga, de svenska medierna innan de tog upp det här. Och det kan vi väl se som ett tecken ungefär i tiden på var vi befinner oss i det här. Vi adresserar de problem som faktiskt är gällande. Det är ju inte så många som pratar om då, så att säga, Investors roll under 1900-talet. Men det är ju inte så mycket att diskutera egentligen i de här sammanhangen. Det är ju liksom inget annat jävla Investor. Jo, det är det i och för sig, kan vi säga. Därför att man bytte det här bolaget naturligtvis. Man bytte bolag och likviderade det första Investor. Av någon anledning. Vad kan det vara för någon anledning, månntro? Vad skulle det kunna vara för någon anledning? Ja, det kan man ju undra. Men som sagt, kontrollerar man rättssystemet så är det ju inga stora problem med den saken. Hur som helst, avsaknad av belägg då har i USA inte hindrat Donald Trump varken från och eller stora delar av befolkningen, varken Trump eller den här befolkningen då, speciellt den republikanska väljarkåren, att fortsätta ifrågasätta valresultatet. Märkligt nog då, kan man ju tycka, om det inte är, finns någon som helst grund i det som det står i svenska medier, men de är väl dumma i huvudet, de här 74 miljonerna som röstade på honom då. Naturligtvis, medan Joe Biden är en oerhört klok människa, precis som Kamala Harris är en mycket framstående naturlig ledare. Eller kanske inte så mycket då. Och
en majoritet, 53%, uppgav i en opinionsundersökning i maj att de trodde att Donald Trump var en rättmätiga valvinnare och att Joe Biden vann på grund av olagliga röster. Och det här är ju som sagt en process som måste drivas i USA. Den måste gå rätt väg. Det måste ske i rätt ordning. Och det är någonting som vi har poängterat hela tiden. Vi är ju inte våldsamt förtjusta i militära interventioner i de här sammanhangen. Vi vill ju helst inte ha den här lite mer kaosartade utvecklingen. Vi vill ju gärna att folk ska hinna tänka efter. Problemet i det här, det är naturligtvis att den djupa statens idé om hur det här ska så att säga utvecklas nu, det är ju att skapa så mycket skräckporr som möjligt för att folk ska bli rädda och inte tänka efter i de här sammanhangen. Och det är ju lite olyckligt om det blir så. Och vi är ju, som vi också återkommande säger, inte särskilt förtjusta i de här yvigheterna på det sättet. Det finns sakliga grunder, faktiska omständigheter och så vidare. Det finns rättsliga objekt och det finns hur mycket som helst förloppsmässigt som finns dokumenterat som inte går att prata om eller diskutera. Det finns ingen anledning. Det är bara vad det är. Det är fullbordade faktum, helt enkelt. Och det blir ju lite töntigt, eller vad man ska säga, när det ändå kommer såna här, om vi ska kalla det för systemkramare då, eller djupa staten-apologeter, och ändå försöker. Det säger lite grann om hur hårt känslomässigt intecknade människor överlag i det här landet faktiskt är. Och det blir naturligtvis, de vill ju inte se det här. Man skulle ju tänka sig att den här bilden då, skulle inte det vara mums för lilla Expo då? Kanske. Det borde det väl vara. Eller? Det bara slumpade som så att de valde samma företagslogga som en viss liten kille med mustasch som var sponsrad av det här gänget. Ja, han valde den också. Men det hade inte med varandra att göra. Han kom på det någon natt där, sägs det liksom. När han låg och funderade i sängen. Eller något sånt där. Eller om han satt och ritade eller hur det var, va? Ja, det finns alla möjliga fantasifulla förklaringar till varför det blev just så där. Och frågan är ju någonstans här, om man ska man ens bemödas och försöka ta det här på allvar? Nej, det ska man naturligtvis inte längre. Ingen idé. Det där tramset får vara liksom. De som ändå framhåller och så att säga, försöker hålla liv i polariseringskulissen, ja, det är ju vad det är. Och vi har ju den här omslagsbilden på YouTube-klippet idag med den här Pride-historien. Och det kan man väl säga så här, det är svårt att tro att det blir så våldsamt mycket dummare än på det viset. Alltså, det vet vi alla, eller borde alla veta snarare kanske, att det här med politiserad militär, politiserat rättsväsendet, politiserad polis och så vidare, det är bara vad det är. Man kan ju säga så här, att det verkar ju vara en synnerligen instabil samarbetspartner för omvärlden att förhålla sig till. Jag menar, korruption bland politiker, det kan man ju inte ens som svensk i det här, alltså bortsett då från Stockholms byråkrati och Stockholms syndrom och så att säga och så vidare. Stockholms skola ska man inte glömma då. Det är ju bara så. Jag menar, det är institutionaliserat och det är uppenbart. Och att förhålla sig till det som omvärlden, det går ju inte. Det är helt omöjligt. För man vet ju vad det här syftar till. För vad är meningen med den verksamheten egentligen? Och det har ju inte med befolkningen att göra. Och återigen, språkvården. Vad är ett folk för någonting? Vad börjar det? Vad slutar det? Vad är en befolkning för någonting? Vad är skillnaden mellan ett folk och en befolkning? Vad är det för någonting? Kan det ha med ytan att göra? Varför har man gjort så här otydligt? Missar man det på något vis? Borde kanske inte alla de här juristerna möjligtvis ha uppmärksammat den här lilla problemställningen? Men återigen, det är precis som allting annat i det här sammanhanget. Det fanns ett syfte. Det gjorde det.
Och det var aldrig befolkningens bästa. Aldrig någonsin. Och hur kan det komma sig då att den politiska adeln i det lilla horhuset på den där holmen helt har missat det? Är det inte förargligt? Olyckligt? Jo, rössare. Det kan man säga. Jaha. I kölvattnet på de här intagna som ville ha pizza, så efter de hade då kidnappat två stycken vårdare då, så kan man ju säga att då dyker det upp igen då en diskussion om vad ju pågår den här verksamheten på de här intagna egentligen, med de här intagna. Hur ser det här ut egentligen? För vad är det för granskande myndighet som undrar? Eller som ska se till, inte bara undrar utan faktiskt ska tillse att de här pengarna som läggs på kriminalvården, de måste ju rimligtvis ha någon form av verkningsgrad. Det måste ju åtminstone gå plus så att säga ur samhällsperspektivet. Annars är det ju ingen mening att ha den här kriminalvården. Så det är ju liksom bara inlåsning som, och det kan ju bli lite tokigt det där då faktiskt. Helt säkert. Då blir det ju lite annat. Och speciellt i ljuset av att faktiskt systemet i sig är då ägnat att gynna allt färre på allt fler människors bekostnad i det här. Så är det ju också. Och om de här intressena dessutom verkar globalt, ja då blir det ju riktigt tokigt. Såklart. Då kan man ju tänka sig att de här initierar olika förlopp i andra länder som sen ska få återverkningar här inrikespolitiskt i Sverige. Och därför kanske det finns sådana här implementeringsorganisationer där man så att säga klarlägger hur det här sminket ska appliceras, eller hur, vad man ska måla grisen som egentligen för att den ska bli acceptabel. För det är svårt att tro att det skulle vara särskilt acceptabelt för särskilt många om man faktiskt bara sa som det var. Det är mycket, mycket svårt att tro. Och nu visar det sig att kriminalvården är en del av det här som kommer upp. Och det är ju faktiskt inte sådär helt förvånande. Den politiserade militären har ju varit i ropet rätt länge, och det kan man väl säga är tydligare än någonsin tidigare, och det är uppenbart med till exempel en mustchef som ställer sig bakom MeToo, med en ÖB som valsar runt i Pride-tåget och en försvarsmakt som sådan som lägger försvarsanslagen på politisk propaganda. Ja, men vi får väl hoppas att försvarsmakten ser till att försvara alla människor lika mycket. Att de inte har någon form av åtskillnad, någon form av positiv särbehandling i det här. Ska försvaret rycka ut tidigare, slå hårdare om fienden anfaller och det är sexuella minoriteter som riskerar att drabbas? Det verkar ju väldigt, väldigt konstigt. Snudd på helt jävla dumt i hela huvudet. Faktiskt. Och det här är ingen slump att det kommer. Det är ingen slump att det är så här tydligt just nu. Det är meningen. Helt säkert. Ja, vi har en del och se fram emot. Det får man ju faktiskt säga. Och Amazon är ju ett företag som är väldigt stort och finns över hela jorden. Det är en global företeelse det också. Amazons varumärke, namnet är vad det är. Och Amazon Web Service är vad det är. Web Services, det är vad det är. Och beroendet och samarbetet av och med det vanliga telefonbolaget, det här, det vi visade upp en bild på här tidigare. Det var det och ingenting annat.
Och det här har som sagt hållit på en stund, även om Amazon inte var riktigt i startgroparna när den där bilden togs eller den där tidningen trycktes. Men ja, det är ju för bara 100 år sedan, så man får väl ungefär tänka sig att syftet bakom de här företagens verksamhet har ju ändå varit tämligen likartat. Och det har ju inte varit befolkningens väl och ve som satts i första rummet. Det måste man börja haja nu alltså. Det går inte att tro att det här är någonting annat än vad det är. I börsöppningen i New York så kom det fram här i veckan då, eller i tidigare under helgen då, att ja, Amazon bötfälls av EU för att ha brutit mot unionens dataskyddsförordning. Bötesbeloppet uppgår till cirka 7,6 miljarder kronor. Och Amazon skriver då att det här beslutet saknar grund. Ja, vad ska en stackars flicka göra? Det verkar väl ha varit lite halvsekt att komma med något annat möjligen. Och det här går ju igen. Det går varv på varv. Det konvergerar allt mer tydligt. Det blir uppenbart vilket som sitter ihop med vad och varför. För allt fler kan göra korstabuleringen och se de parallella perspektivens sekvenser och mäta. Och se mönstret i vad det här är för någonting. Det går inte att gömma sig längre. Ljuset från verkligheten är för starkt. Men det kommer en inflektionspunkt. Då det kommer att gå fullkomligt bananas alltså. Så. Men vi får se hur ordnat det blir ändå. Vi hoppas på det bästa. Och ja, vi förbereder oss för något annat helt enkelt också. Populär glass återkallas, innehåller bekämpningsmedlet, det här bekämpningsmedlet vi pratade om häromdagen, och den, ja vad ska vi säga, det rullar ju runt på det tankvagnsvis, alltså inte i mikrogram utan något större format helt enkelt. Och det kan man ju undra hur det kommer, hur mycket av glassarna egentligen innehåller här. Finns det möjligen andra livsmedel? Ja, det vet vi att det finns nu. Och hur kommer det här sig egentligen alltså? Som någon form av förtjockningsmedel. Det innebär att volymen på produkten och massan på produkten ökar naturligtvis. Och den så att säga primära råvaran blir utspädd och framstår som mer än vad det egentligen är. Alltså vanliga sketna nyttomaximeringsintresset. Men så finns det ju det här med biverkningarna. Vad är det för biverkningar egentligen? Om man nu lägger sån energi på det här med utbildning, medier, språkvård och så vidare för att kontrollera människors tankar. Ja, hur stor är risken att man då glömmer bort att det är nog ganska bra om man har koll på vad människor stoppar i nyllet egentligen? Och det ska väl helst då kunna samverka med de syften man har med de här bolagens verksamhet. Det kan man tänka sig. Vi ska nog inte helt utesluta det. Inte riktigt än. I alla fall. Och man har ju satt det här i system. Det har man gjort. Och när det visar sig vad som är vad. På sista raden, bokslutet är klart. I verkligheten, ja. Då kommer mycket att framstå som väldigt annorlunda i förhållande till vad människor tidigare uppfattat det vara. Så. Jaha, och Sverige i möte med Vita huset om cybersäkerhet. Och det kan man ju säga är lite sådär, ja, det tror fan det liksom. Vi har Mike Pompeo som vi sa på den här föreläsningen, det vi sa det långt tidigare också, men, som gjorde ett Memory of Understanding tillsammans med 130 länder om ett rent internet. Sverige är inte med. Sverige har det globalt. Ja, det är företag som Börje Ekholm inte ser någon annan framför, eller såg någon annan framför då i vart fall. Lite annat idag kanske, men det var så då. Och ja, vi har ett jävla serverhalsmäcka här. Och en FRA-lag. Och det är ju alltså märkligt då att
Sverige har alltså deltagit i ett möte med USAs nationella säkerhetsråd om cybersäkerhet efter raden av uppmärksammade attacker den senaste tiden. Och det var ett telefonmöte mellan en nordisk krets och Vita husets nationella säkerhetsråd som ägde rum den 21 juli, alltså för ungefär 2 veckor sedan kan man säga då. Enligt mötesanteckningar som nyhetsbyrån Siren tagit del av. Från amerikansk sida så deltog en Stephanie Kiel inom avdelningen för cyberfrågor, Director for Cyber Policy på USAs nationella säkerhetsråd. Det är alltså det råd, eller nationella säkerhetsrådgivare var då tidigare då Robert O'Brien, han som sa då att det här handlar om det svenska rättssystemet. Och det är ju lite av problemet då att man har gjort ett rättssystem i Sverige som är skapat för att upprätthålla det här systemet globalt. För svenskt vidkommande alltså. Och det här kan inte andra länder acceptera längre. Det går inte. Det har gått alldeles, alldeles, alldeles för långt. Och då är det praktiskt att ha ett underlivsporslin som man kan slänga ner all skit i och spora ut det då. Och under mötet försäkrades att cybersäkerhetsfrågor var högsta prioritet för Biden-administrationen, ska vi väl säga då kanske. Samt att modernisering av cyberförsvaret och en mer aktiv roll i internationella sammanhang står på USAs agenda inför framtiden. Och på mötet nämndes även att det finns ett behov av att gemensamt sätta press på de stater som tillhandahåller en säker hamn. Och skapar handlingsutrymme för kriminella aktörer, vilket framgår av mötesanteckningar som till stora delar är maskade i övrigt. Och vi undrar, är det verkligen inte, är det helt uteslutet att det handlar om servrarna och FRA-lagen och Ericssons verksamhet och tidigare Telias verksamhet med kablarna då, som är i princip lite bara underleverantör till Ericsson sådär, men ändå det framstår som en globalt stor spelare, precis som Nokia tidigare har framstått som någonting och som har något annat än att ha en jävla ja, kuliss liksom, hur som helst. Det kan man ju undra, och man kan ju tänka sig så här att det har ju uppmärksammats flera digitala utpressningsattacker, och man tvingade Coop att stänga nästan alla 800 butiker i början av ett hackerattack mot det amerikanska mjukföretaget Kaseya. Vi har gått igenom det här några gånger nu, men vi tar lite till ändå. Så fick livsmedelskedjans kassasystem att haverera, och de hade krävt en lösensumma motsvarande 600 miljoner kronor, och det kan man ju tycka är lite speciellt då, när man då hur lätt som helst lokaliserar och följer betalningsflöden med bitcoin som ska vara omöjliga att spåra. Och ja, som sagt, det är teater och ingenting annat. Det här hade inte sett ut som det gör. Och nu försöker då de här människorna som kanske inte riktigt förstått att det är stacklat uppifrån. De försöker naturligtvis sprattla så mycket de går, och det är också därför de har inte riktigt begripit att det är det, för det är ju naturligtvis tillsagt upp till då att vi talar inte om ett skit om det här helt enkelt. Och då blir det ju stressat nere i de nedre regionerna då så att säga, och då blir det ju lite sådär mindre genomtänkt strategi bakom olika förlopp som initieras. Det är därför det flammar upp så in i helvete hela tiden. Ja, vi har väl i USA en hel del saker att vänta den här veckan. Det är stoppdag idag för en del saker när det gäller valet igen då. Och det kommer att dra på ordentligt i den delen nu. Det kan vi vara helt säkra på också. I Stockholm så har man konstaterat att det kan komma ett 100-årsregn, och störtfloder kommer då att finnas på Östermalm. Och det här är ju helt otroligt egentligen kan man säga. Det är ett lågvattenmärke. Ett lågvattenmärke. De här mätningarna här och 100 år, hur vet man det? Hur många kommer ett sånt var 100 år då? Eller det är ungefär som den här var 7:e våg då. Ja, och så vidare, en 1000-årsvåg och sådana här grejer. Och hur vet man det där då? Ja, det blir lite väl tydligt. Det är inte urvattnat helt än, men
Folk måste få optiken klar för sig för att se vad det är själva. Det duger inte att man sitter och talar om för dem och lägger svaren eller orden i mun på dem. Det kommer inte fungera. De kommer inte att ta till sig det. Och när det gäller covidiotin så kan vi konstatera att det är mest covid-19-fall då i Massachusetts bland de som är vaccinerade, säger CDC, Center of Disease Control då. Och ja, som sagt, den där frågan med covidiotin är ju intellektuellt död för länge sedan. Och nu ska vi så att säga se vad det här egentligen innehåller när man benar ut det ordentligt. Men att den har använts som ett politiskt verktyg för att skapa momentum, det är helt uppenbart och obestridligt vid det här laget. Och vad det här sen i praktiken innebär virologiskt lär ju visa sig också. En sak som man kanske kan tänka på, det är ju det här med immaterialrätten i den delen, om man nu ska se att man får en genförändring av det här vaccinet. Och det öppnar väl i så fall i någon mån en möjlighet för de här läkemedelsbolagen att hävda att den genetiska uppsättningen som då har framställts, den är deras egendom. Och nu vet inte jag om det är så man har tänkt, och det lär vi ju få se. Men man måste i alla fall komma åt det här med immaterialrätten. Det är helt säkert. Det är alldeles säkert på det viset. Och det är ju vissa advokatbyråer i Sverige som har specialiserat sig på det här nu naturligtvis. Och de advokatbyråerna är naturligtvis oerhört populära i omvärlden. Oerhört. De här immaterialrättsliga expertbyråerna, de är naturligtvis fantastiskt populära hos andra länder. Det kommer mera, som någon sa någon gång. I Tjeckien så får man extra semester om man vaccinerar sig. Och det börjar ju bli lite lyteskomik av det här. Intellektuell sådan i alla fall. Intellektuell lyteskomik alltså. Och det kan man ju tycka är, alltså det offentliga anställda tjänstemän som har vaccinerat sig mot corona, de får alltså 2 extra semesterdagar i Tjeckien. Och när vi är nere på den nivån så börjar ju det här bli lätt patetiskt. Inte bara det, utan bortom det. Så då. Jaha, vad ska vi säga? Det är det här med vem har finansierats vad egentligen. Och ja, Facebooks covid-vaccin-faktagranskare, de finansieras av vaccinbolag. Man skulle väl nästan kunna säga att vaccinbolag företräder någon form av enskilt nyttointresse. Är det då följaktligen särskilt objektivt för allas bästa? De här bolagen som har avtalat bort sitt ansvar eller avtalat till sig ansvarsfrihet, som gör förlikningar för biverkningar på läkemedel som de säljer med vinstmaximeringssyfte. Men det är för allas bästa. Jaha. Ja, men det lär ju visa sig då, om vi säger som så. Det är nog hyfsat olämpligt i alla fall att de här faktagranskarna finansieras av vaccinbolag. Det känns lite som att det ligger i farans riktning att det där skulle kunna bli lite onyanserat faktiskt. Det måste man nog tillstå. Och ja, de flesta ser ju det här, det är ju kalanka alltså. Jaha. Högerextrema och anställda i vården deltar i vaccinkritisk nätkampanj. Och ja, som sagt, en ironisk twist är ju i det här då, om det visar sig att man kan släppa in då immaterialrätten i den här ekvationen. Därför att i de här sammanhangen så har de här då som protesterar mot den här vaccinhysterin då, de har ju så att säga hävdat rätten till sin egen kropp. Och i så mått så blir det ju lite grann i så fall som att vaccinindustrin kommer att falla på eget grepp, och det innebär ju i sin förlängning då i sin tur att då kommer ju så att säga stora delar av immaterialrätten att hamna lite på nattgammal is. Och det ska nog inte helt uteslutas att någon har tänkt till där alltså.
Men som sagt, och då återstår det ändå då att se vad är egentligen de virologiska effekterna. Men man kan väl säga så här att om det skulle vara så, så är ju vinsten av det förloppet då naturligtvis oändligt stor för det allmännas bästa. Det är det ju. Det är uppenbart när de här läkemedelsbolagen säger att nej, men vi tänker höja priset på vaccin. Ett vaccin då, eller AstraZeneca då, som dessutom är förkastat av stora delar av världsmarknaden redan. Och som dessutom kommer att gås igenom minutiöst när man ska prova en samfunktion då med det här ryska Sputnik-vaccinet. Så det blir vad det blir i alla fall. Och det kommer ju naturligtvis att finnas tekniskt grundad belägg för vad man kommer fram till. Alltså naturvetenskap i botten. Inte tyckanden. Inga tängelar och fauchisar och såna här grejer alltså. Inget sånt. Utan bara hårda fakta och ingenting annat. Ja, men naturligtvis för att få lite twist på det här så skriver man då det högerextrema också och anställda inom vården som deltar i vaccinkritisk nätkampanj. Ja, vad ska en stackars flicka göra? Som sagt, långt over the top. När det gäller myndigheterna i Abu Dhabi som är då en del av Förenade Arabemiraten så har man placerat ut särskilda kameror i köpcenter och bostadsområden som med hjälp av artificiell intelligens ska skanna och känna igen människors ansikten. Och de styrande motiverar själva den totalitära åtgärden med att man måste kunna upptäcka nya fall av coronaviruset. Och det låter ju väldigt konstigt egentligen då. Men de här övervakningssystemen, de känner vi svenska befolkningen igen från Uppdrag granskning och den verksamhet som Fiskögat och Telia bedrev i Uzbekistan med Gulnara Karimova, så vilken som av en händelse råkade få en 4-5 miljarder spänn av Fiskögat där, och Telia fick ju den här koncessionen och ryssarna åkte ur där då och sen så blev det ju inte så mycket mer, därför att Karimova blev visserligen fälld i andra länder och andra instanser så där för det här, och men nej, inte i Sverige gick ju inte att fastställa då att Fiskögat hade mutat Karimova eftersom hon inte jobbade inom telekomindustrin. Ja, det var svenskt helt enkelt, och svensk lagstiftning medgav som vanligt inte att man så att säga försökte lagföra eller att man skulle lagföra de här för någon brottslig verksamhet. Det var ju inte så, och det går igen överallt det här, det kommer tillbaka hela tiden till samma sak. När det handlar om Afghanistan, som är en annan fin verksamhet som har bedrivits länge, och då vill ju då man säger då från flera amerikanska håll numera att de har inte lärt sig någonting från det här 20-årskriget och de kommer att upprepa sina misstag alltså. Och det är inte Peking eller Moskva som påstår det här, utan det är amerikanska underrättelsetjänstemän själva som säger det här. De tycker att det får vara stopp med de här jävla dumheterna nu, och det är ju som det är. Man kan ju nästan tänka då att själva syftet med det här var väl i princip att man skulle då kriga så länge det bara gick, eller starta kriget mot terrorismen då som en motor för offentlig konsumtion för att få ut pengar i realekonomin i någon omfattning, gärna växande och snabbt då, för att inte systemet som sådant skulle nypa ihop på grund av likviditetsbrist i realekonomin. Och där det råder då stagnation på grund av en deflation som uppstår på grund av att räntekostnaden ackumuleras och växer oändligt på en ändlig planet. Så det här tror jag att de flesta som följer den här kanalen nu börjar få ett rätt hyfsat grepp. Jag vet att jag har sagt det några gånger. Och ja, men ja, vad ska vi säga? Det är ju det här gamla vanliga, själva syftet bakom den här upptrappningen då i det här, och det här med krigen. De där krigen som vi hela tiden är inblandade i på något märkligt, så att det där landet är inblandat i på något märkligt vis.
Som ändå bara tycks bli, det blir bara sämre hela tiden. Otroligt nog alltså. Det finns ju inte så många exempel från de senaste 100 åren där man kan visa upp då en så att säga väldigt lyckad effekt av de här internationella interventionerna och de här svenska deltagarna på olika platser runt om i jorden. Eller runt om på jorden. Det gör ju inte det. Man går ju ganska fort att räkna upp, noga räknat. Tar ingen tid alls. Och då kan man ju säga, det gills ju kanske inte riktigt att säga då att ja, Atlas Copco, ABB och Ericsson har fått en massa så här. Och sen fick Saab och Volvo och så vidare och så vidare och så vidare. Nej, det räcker inte riktigt. Det gör ju inte det. Mali. Jättemycket naturresurser. Världens fattigaste. Det är som det är. Det är ingen skillnad. Samma sak. Det är någonting som har strategiskt planerats fram och koordinerats då. Det här som har hänt nu och som händer nu och ja, det här med kalla kriget är ju naturligtvis en del i det här som måste exponeras och det är någonting som sker nu och det sker i steg för att folk ska förstå och ta till sig, ha grunderna för nästa information som kommer i en utvecklingskedja så här, man får ta det i delar som vi brukar säga, eller som vi plägar säga. Jaha. Ja, och vilka som tjänar mest på att konstruera fram det kalla kriget var ju då samma individer och samma gruppering som tjänar mest på andra världskriget och de här människorna är samma människor eller samma intressegrupper som vi visar upp den här bilden på, det är samma och inga andra. Och ja, vi får väl tänka oss då att vilka intressen som låg bakom det kalla kriget som måste hållas ansvariga, ja, som då fick, ja, sig tillnämnt att de hade mer att tacka det kalla kriget för än sin egen förbättrade affärsmoral av någon anledning då, sådär. Och det här scenariot betyder återupptagandet av en oavbruten vapenkapplöpning, sa ju Vladimir Putin en gång. Och ja, det handlar ju om det där med att rusta upp till dess att någonting. Ja, vad var det egentligen? Hur var det då? Ja, det var ju någon annan som sa det där. Och ja, Donald Trump sa ju så här då i alla fall. För länge sedan, alltså länge sedan. Så sa han så här att ja, vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal till dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Och ja, vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal till dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Hur var det egentligen med de här kärnvapen och det blir ju liksom lite grann med kärnkraft här också, så var det ju bara, det var ju faktiskt bara två bomber där i Hiroshima och Nagasaki, men sen blev det ju några så att säga ja känslohöjande händelser där som Harrisburg och Tjernobyl och vad sa då den här före detta säkerhetsrådgivaren, vad sa han då, han som tycker att det handlar om det svenska rättssystemet. Han sa att den här gruppen människor tänkte göra en film om det här covid-19-projektet. Likadant som de gjorde en film om Tjernobyl. Vem var det egentligen som tjänade på Tjernobyl? Vem var det? Ja, men det var ju den där firman med svastikan där. ABB Westinghouse hette de i den tappningen då. Som fick bränsleförsäljningen där då. Mm-hmm. Ja, ja. Men det ligger ju i tiden det här nu, kan man säga. Men det hade ju aldrig gått med den inställning som allmänheten hade till kärnkraften. Kan det vara så att den inställning som allmänheten hade till kärnkraften var ungefär av samma välgrundade natur som den allmänna inställningen till covid-19? Skulle det kunna finnas likartade opinionsbildningssyften hos de här två olika casen då? Skulle det kunna vara så? Sett till vem som har tjänat på det? Ja. Ja, meningen är uppenbarligen att det är bättre att människor förstår innebörden av kärnvapen på ett annat sätt än vad de gör idag. Och
av en eller annan anledning så kanske det finns, eller så känns det inte riktigt som att Sverige hamnar helt utanför den här diskussionen, skulle man väl kunna säga lite försiktigt med hänsyn taget då kärnvapenforskningen som bedrevs då i Sverige till exempel, i, och inte minst Ljungaverken som tillverkade då tungvatten då, det var ju väldigt små mängder i och för sig, har man ju alltid sagt då, så man var tvungen att gräva ut ett helt jävla fjäll alltså och göra en omlastningsstation för tågsätt där. Man fick in flera tågsätt i berget där alltså. Det är som en jätteanläggning. Där är det nu en stor skidanläggning nu för tiden. Det var ju mycket speciellt. Det var ju väldigt hemligt. För det var ju bara några få flaskor man skulle köra. Så man behövde hela godståg. Så. Men det är klart att det såg ju snyggare ut om man körde det från Norge. Det var ju det som var prylen kanske. Att hade man kört någon annan väg så hade det varit lättare att upptäcka. Men nu fanns ju Rukan som syndabock i det här sammanhanget. Och ja, praktiskt nog så gjorde ju Hollywood en historia om det här. Som visade då att det är ju faktiskt där allting skedde. Men Lise Meitner, hon satt i Sverige och spjälkade uran. Det gjorde hon. Och tungvatten hade hon tillgång till. Mm. Men hon satt ju i Ljusdal. Sägs det i alla fall. Men det small en gummifabrik som ligger alldeles bredvid den tungvattenfabriken. Inte en sten större än så här. Kunde staplas på varannens. Nej. Det small ordentligt. Ja, och de förde inga anteckningar från den här gummiforskningsinstitutet eller vad vi ska kalla det för. De var så inriktade på att nå snabbt fram till mål så de gjorde forskning utan att föra anteckningar. Only in Sweden så liksom då bara, va? Ja. Jaha, Donald Trump han sa så här också faktiskt att om inte Ryssland kommer till oss och Kina kommer till oss och alla kommer till oss och säger låt oss bli smarta och låt ingen av oss utveckla det som vapen, sa Trump då en gång i tiden i samband med det här tidigare då. Men om Ryssland gör det och Kina gör det och vi följer avtalet så har vi en enorm summa pengar att spela med istället för att militären ska spela med de här pengarna. Och problemet är ju då så att säga om den här själva kärnvapenhysterin går ur tiden. Då kan man säga att det militärindustriella komplexet sitter rätt skitigt till. Skrynkligt minst sagt. Och ja, det kan ju vara så att Xi Jinping, Vladimir Putin och Donald Trump har faktiskt kommit på att det är så här. Vi kan ju inte alltså helt utesluta det i alla fall. Att det har legat någon form av opinionsbildningstankar och flutit runt så här lite löst kanske. Ja, torka, översvämningar och storbränder första halvårets extremväder, och det är ju naturligtvis SVT som drar på det här och alla vet ju att det är ju Greta som har bedömt det här och ja, vi har ju gjort några bilder om Greta och någon annan som håller i såna här marionetttrådar och styr henne och ja, jag vet inte, det är väl ungefär som det är med den saken faktiskt. Och när den djupa staten eller då de här särintressena får hålla på som de vill med opinionsbildningen så blir det vad det blir. Men nu är stacklet på så det blir ju lite larvigt också. Däremot så talar man ju numera glatt om öppet att det här med att väderpåverkan det är faktiskt något vi har hållit på med länge. Förut hade man inte hållit på med det alls tidigare bara för ett tag sedan och nu har man hållit på med det länge. Och vän av ordning undrar ju då om det här möjligtvis kan användas för att påverka vädret i andra länder eller om det bara används i det egna landet. Och i så fall så är det ju ett utmärkt opinionsbildningsinstrument för att framkalla olika opinionsriktningsutfall alltså, eller utfall på opinionsbildningen eller riktningen då. Ja, det är ju som vanligt rätt så svenskt och omvärlden är inte dum i huvudet på det viset. I USA så kopplar vi ut oss lite grann då och
som sagt, Sverige har ju en idé om att det har ju varit världens schysstaste val. Det har man ju sagt. Och visserligen har Joe Biden sagt att han hade tillgång till jordens största valfuskapparat i det här. Och ja, nu har man då utsett en sån här special counsel då för att utreda 2020 års val i Wisconsin. Och det gör man väl kanske möjligen av en anledning, eller också är det bara det gamla vanliga då, att det är bara lösa rykten och det är ingenting sagt och det är ingenting gjort. Det finns inget sånt där överhuvudtaget i de sammanhangen. Eller också är det som sagt väldigt, väldigt tråkigt det som kommer för svenska medier, opinionsbildare och marionettadeln i horhuset Rosenbad. Så ja, det är bara som det är nu helt enkelt. Det är bara att tugga i sig. Och det är 65 000 amerikaner som har rapporterats ha ställt upp då bakom den här class action lawsuit, alltså den grupptalan alltså, om big tech, eller mot big tech-företagen då, och att de håller på med, ja, ja, vad ska vi kalla det för, otillbörlig censur. Och ja, det kommer naturligtvis att bli väldigt, väldigt speciellt. Och det här kommer ju också hända, eller få återverkningar i Sverige för massa människor som har blivit utsatta för det här i en eller annan omfattning. Och vi är väl inte sådär helt befriade direkt från att ha blivit trakasserade genom åren i det här. Det är ju ett antal YouTube-kanaler och några Facebook-konton som har gått liksom i den här delen. Och därför är vi ju också så här rätt så, ja, vi går lite på linjen nu, kan vi så att säga vara lite mer tydliga i det här, eftersom det är också som vi har sagt så här, det här är ju planerat, det är ju ingenting som man inte har vetat om väldigt länge, man måste ha en kontroll på det här. Men det går alltså inte att göra det öppet, utan det här är någonting som måste växa fram förståelsemässigt hos befolkningen för att det ska få rätt pedagogisk inriktning helt enkelt. De måste förstå att konstruktionen bakom techjättarna är någonting som underrättelsetjänstkollektivet har legat bakom då, så att säga, och det här har varit kontrollverktyg för att kontrollera befolkningen och kunna mäta. Och ja, och det här sitter ju ihop med det här, man måste lagra den här datan, man ska kunna hämta metadata och så vidare och så vidare och så vidare. Och sen använder de här, ja, kvantdatorerna då för att göra enorma beräkningar i olika sammanhang. Det är en riktigt fin grej när den smäller helt enkelt. Och i USA jublar alla då, ja, demokrater ska vi inte säga, för det är verkligen inte alla demokrater längre, men de mest trogna den djupa staten, de jublar naturligtvis när man säger att då inkomstskatten och skatteåterbäringen för den förre presidenten Donald Trump då ska bli öppen då, den ska, ja, skattemyndigheten ska alltså lämna ut den då. Och det är ju naturligtvis stort jubel då. Vad man kanske inte riktigt har räknat med, det är ju att man skapar ju liksom ett prejudikat då. För det här är väl ingenting som Donald Trump kanske inte hade räknat med. Det kan ju vara så att han har räknat med det här från början. Sen länge alltså. Och när man gör den här strategiska planläggningen så får man nog räkna med att det blir lite mothugg faktiskt. Och då kanske inte skitiga deklarationer är det man ska ha och stödja sig på i så mått då. Det kommer att bli helt misslyckat. Helt misslyckat. Har de varit så jävla kassa i planeringen, ja då må det gå som det går med det där alltså. Det är bara det. Och, så, men det är ingenting man kan tro på ens alltså. Det finns ju inte en möjlighet att man är så korkad. Och däremot finns det en hel del andra politiker som driver på för det här då, att Donald Trump ska offentliggöras. Och det kan man ju undra om varför de gör det då. Och det verkar väl liksom någonstans borde väl de inse liksom att när de driver på för att försöka fälla Donald Trump och de är säkra på att kunna göra det. Och, men det här är alltså inte längre den tiden då IRS hade sådana som Louis Lerner anställda. Och därför var det ju så också att innan Donald Trump
blev president så pågick ju den här soppan mot amerikanska skattemyndigheten som hade använts som politiskt bollträ mot den här till exempel Tea Party-rörelsen och så vidare. Och det här blev ju en konsekvens då att det här IRS då, eller skattemyndigheten, blev sanerat. Och det var ju viktigt, för det hade man ju aldrig kommit åt Ericsson och de här, och penningtvätten och de här grejerna med SE-banken och Swedbank och de här annars. Det hade ju inte hänt någonting, såklart. Och frågan är ju då vad egentligen blir konsekvenserna av det. En sak som är helt uppenbart, Joe Bidens deklaration. Den kommer att komma i ljuset av verkligheten. Och hans son Hunter Biden, ja, det vore förargligt om han har swishat en slant till farsan liksom. Här och var. Det kommer ju se jättekonstigt ut. Och om de där pengarna i sin tur härrör från sån verksamhet som kanske inte är förenligt med det bästa för den amerikanska befolkningen, utan snarare kanske för Joe Biden och hans familj. Ja, då kan man säga att då har de skitit i det blå skåpet, och sett ur det perspektivet får man väl nästan säga så här. Ja, det är straffspark utan målvakt alltså. Det är vad det där handlar om. Och ingenting annat. Ja, ett eventuellt vaccintvång, är det förenligt med grundlag? Ja, offentlig rätt. Man kan ju säga så här, i någon mån så skulle det ju kunna vara det då, givet att det finns en viss proportionalitet i åtgärden då i förhållande till vad, så att säga, hotet från den här pandemin. Det kan man väl kanske tänka sig då. Att det skulle kunna finnas en möjlighet. Men man kan nog säga också så här att i det fallet så kommer ju i alla fall bli en rättslig prövning av själva farlighetsgraden. Och då måste man så att säga på sakliga grunder kunna fastställa att det här och det här är så här farligt. Därför att, och så vidare. Och visar det sig då att det inte är så, då finns det ingen sån proportionalitet för det. Och då är det inte möjligt i det här. Och man är ju inte så intresserad från myndigheternas sida att det här ska, så att säga, hamna i en rättslig prövning. Och anledningen till det, den kan inte vara jättemånga olika. Eller anledningen, det kan inte vara så. Bara. Det handlar om det svenska rättssystemet då också naturligtvis. Och för att göra det här ännu lite mer löjligt så är det ju närmast en religion det här. Och nu finns det en ny virusvariant. Jag vet inte för vilken i ordningen det här handlar om. Men kunskaperna är vaga, hävdar man ju då i alla fall. Och det är någon lambda-variant den här gången. Och sen antar jag att man kan börja om då i det här med att ta då en viss, så att säga, version då på det här viruset, så kan man ju från ett land då istället, så kan man ju sätta då alfabeta, gamma, delta och så vidare på den där, så kan man ju snart få hur många såna här som helst alltså. Och det verkar ju fint, men förr eller senare så blir det till att ta det här via en rättslig prövning i en rättslig instans som inte är svensk, och det kommer inte bli bra att försöka då i det här landet hävda att man har en rättslig grund för att göra det här när resten av världen agerar på ett annat sätt. Det kommer inte fungera. Det här är, transparensen är för stor, så att säga. Informationsrörligheten på horisontalplanet är för snabb. Det går inte. Det kommer inte fungera. Det smäller direkt. Och det är inte så att omvärlden har missuppfattat Sveriges roll i de här sammanhangen. Och det kommer vi få se prov på alldeles strax då i det här. Jaha, och nästa covid-variant, den kan vara så jävla farlig så den kan döda en av tre då i det här, i 30%. Alltså då dör vi naturligtvis allihopa då. Och i det här sammanhanget så är det ju naturligtvis ett overkill som är löjligt, och det ska man förstå då. Det är meningen med den typen av artikel i Daily Mail då, att folk ska faktiskt förstå att det här är bara kalanka och ingenting. Det kommer att komma oändligt många sådana här nya så länge det här inte exponeras, och det här exponeringen handlar om att bredda förståelsen.
inte komma med en slutsats så att säga och servera den. För den kommer vi som sagt aldrig kunna få på det viset. Det ska inte gå att spinna. Det handlar om att mala ner det här systemet förtroendemässigt i människors allmänna medvetande alltså. De ska se vad medierna har hållit på med. De ska förstå vad medierna har gjort. Varför de har gjort det, med vilket syfte. Vem som har haft nytta av att de håller på så här. Och att AstraZeneca är ett företag inom sfären för samma intressen som de företag som vi visade upp där på bilden från början. Är det en tillfällighet eller? Till och med i USA så förstår man nu i en snabbt växande utsträckning vad det här handlar om för någonting. Det är bara så. Och det är inte på något som helst annat vis. Jaha, det är 14 000 timmar med övervakningsband då, eller övervakningsfilmer då, som ja, de kommer att visa vem som har så att säga instigerat och riggat för den här verksamheten som hände den 6 januari 2021. Och ja, det är väl förargligt då om det visar sig att det här är så sagt den sitt eller administrationen eller så att säga förvaltningen som inte stöder presidenten, som dåvarande presidenten som ligger bakom det här. Det kommer ju bli oerhört märkligt om underrättelsetjänsterna har fingrarna i kakburken. Då aktualiseras ännu en gång den här frågan som vi har tagit upp 10 miljoner gånger nu. Vad ska vi med dem där till egentligen? Är de där någonting att ha egentligen alltså? Är inte bara det där någonting som har gynnat de här gamla kolonialväldesintressena, och i det fallet så är alltså Sverige en icke betydelselös komponent alltså i det här, och särskilt de här företags, den här företagsgrupperingen eller konglomeratet Investor då. Ja, och det kan man säga först och sist också. Det här med bolagsförvärv i den delen, det vill säga man säljer ett bolag då, säger man, så ser det ut som man har gjort sig av med det. Och det är alltid samma jävla visa. Och det, i verkligheten är det naturligtvis the art of cloaking som gäller där, konsten att då verka utan att synas. Och man kan lite rakt säga så här, varje gång de har sålt ett bolag så här så har de fått kontroll över ett ytterligare då, skulle man kunna säga. Det är det omvända naturligtvis som gäller. Och som sagt, vad som är grunden för maktutövning i de här sammanhangen, det är ju bara vad det är då. Och det är inte så många som gör så där särskilt mycket utan kraftförsörjning och telekominfrastruktur. Det är liksom fundamenta i det här. Det är så. Ja, det är faktiskt speciellt när för första gången i mänsklig historia kan vi nu smitta andra med en sjukdom vi själva inte har till personer som blivit vaccinerade mot samma sjukdom. Det är ju rätt så bra sammanfattat skulle man kunna säga. Kärnfullt helt enkelt. Och ja, det beskriver ju lite av den mentala dispositionen hos en befolkning som faktiskt inte förstår de enkla orden tillsammans. Det är lite trist skulle man kunna säga då, sådär. Jaha, det är många, många historier som finns att berätta om olika saker. Det är ja, allt ifrån ja, slavhandeln för länge sedan till dagens moderna telekominfrastruktur. Men det finns röda trådar hela tiden. Vi har ju sagt då att det finns vissa årtal man kan säga, men man kanske ska börja och ta det här i delar då, återigen då vid det här med det moderna underrättelsetjänstkollektivet så djupa statens framväxt under 1900-talet, det var en sak, och men det går ju så mycket längre bak, det går bak till stormaktstiden.
eller gå bak till först över då det här med Wienkongressen och dels när införandet av högsta domstolen och så vidare, mordet på Gustav den tredje och så vidare bakåt i det här och till Stockholms byråkratins införande, Axel Oxenstierna och hans verksamhet och Louis de Geers verksamhet och så vidare. Det är långt bakåt, men det går ännu mycket längre bak än så. Det går långt, långt, långt tillbaka. Och vi har lång resa framför oss också. Vi har ju gått en väldigt, väldigt lång bit. Vi har rest jättelångt. Men det blir mycket lättare när man så att säga har kursen. Vad ska vi bara följa den kursen då, så ser vi var vi hamnar i det här. Vi vet ju att det här kommer ju någonstans ifrån hela tiden och så hamnar vi längre och längre bak. Och vi kommer att komma till Balkan. Vi kommer att komma till Dracula. Vi kommer att komma till vampyrerna och alla såna här fantasifulla grejer. Och vem vet? Kanske det här också har varit politiska verktyg för att ingjuta skräck i befolkningar. För att dölja vad som egentligen sker. Kanske det till och med gjorts moderna tv-serier om det här. På senare tid. Kanske till och med de landar i Vita huset. Och det här med presidentskapet. Och vilka krafter som egentligen har drivit de amerikanska presidenterna. Under förra århundradet. Och här egentligen sitter ihop. De här globala intressena, de har ju faktiskt funnits hela tiden. Under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Men helt utan återverkningar kanske, eller kanske inte helt utan återverkningar. Vilket kan det vara egentligen? Vilket kan det vara? Ja, det är rätt så stort. Men vi kan konstatera att den historieskrivning vi har fått oss till livs i vart fall förefaller innehålla vissa logiska kullerbyttor. Då kan vi vara lite gulliga och vjolblygga då. Så där, tut. Så. Och vi kan ju tänka sig hur det kommer sig att det brittiska kungahuset som nu är rätt så illa ansatt förtroendemässigt upplåter då sin finaste tillgång då, British Petroleum då, till någon kille från Ericsson där. Som har en segelbåt som heter Anselus Montagne då, alltså. Svanberg alltså. Som kommer på idén att han ska hålla presskonferens på Vita husets gräsmatta där alla vet liksom att bokningsfirman för Vita husets gräsmatta, den ibland är det telefonkö liksom. Var det inte bättre att ha någon som var säker man kom fram? Men han hade kanske VIP-nummer. Så han fick där Vita husets gräsmatta bara sådär. Ja, vad vet jag. Det kan ju vara det ena eller andra naturligtvis i det här. Jaha, det var väl fantastiskt naturligtvis. Svenska diskuskastare tog då ett guld och ett silver. Det kan man ju säga är jättebra. Och naturligtvis, det är väl inte så att det här OS:et egentligen fyller någon nytta för samhället. Det gör det ju inte. Och det är väl kanske lite av poängen med det också nu. Eller rätt sagt, det är en stor del av poängen med det här nu. Och faktiskt få människor att förstå att den typen av verksamhet, alltså den betyder egentligen inte särskilt mycket. Det blir mest löjligt och rätt många nu idag är ju av den uppfattningen, vad fan håller man på med det här för? Och det här kommer vi tillbaka till alldeles strax och i ljuset av att då Stjernquist då, eller Lasse Stjernan då tycker att Norrköping ska arrangera OS. Så visar det sig då att ett OS går i genomsnitt då med 300 miljarder back alltså. Ja, men sändningsrättigheter och sådär, det är någonting som tillfaller OS, så de går inte kommitterar, de går inte back för den sakens skull.
utan det blir skattebetalarna hela tiden. Och då undrar ju vän av ordningen, alltså vad är samhällsnyttoperspektiv? Det finns inga ekonomiska incitament till att hålla på med den här skiten för samhället whatsoever, har aldrig funnits. Utan det är någon form av enskilda intressen som ändå lyckas få igenom de här grejerna. Och det här med de här hästarna till exempel, som ägs av någon. Och ryttarna tävlar för den här ägaren då med de här hästarna. Främst. För utan hästarna så blir det ju liksom inget tävlat. Ägaren kan ju bara ta sina hästar och åka hem. Och sen så står ju de där ryttarna där lite för sig själva, om vi säger som så. Men om det skulle bli ett dopingtest på de här hästarna, då kan man säga att, och de torskar, då är det inte ägaren som står med skammen. Så kan man säga också. Och ja, man kan väl säga att det är ännu mera enskilda intressen som gör business på det allmännas bekostnad. Sådär, i den delen. Jaha, i Wisconsin så blir det då en, ja, vad ska vi säga, en liten samling människor då, kan vi kalla det för. Och ja, de ska man begära då en... Ja, att man gör om eller totalreviderar det här valet, alltså forensisk undersökning. Och ja, det är ju redan på gång på flera täter då naturligtvis. Och det kommer att bli vad det ska bli. Så bara. Och det går inte att undvika, men det måste komma nerifrån, precis som det gör nu. Och vi får väl hoppas att det inte behöver gå så långt som att det blir öppna militära interventioner. Därför att det öppnar också dörren för att folk ska bli... Ja, det går att hetsa dem alltså helt enkelt. Och det är ett misstag. Med all sannolikhet, då kommer det bli en viss röra. Får man utgå ifrån så. Jaha, och australiensiska... Sky News har ja blivit då fått en liten närvaroreprimand, kan man säga, blivit avstängd alltså från YouTube, och det kan man ju tycka är lite sådär udda faktiskt. Och ja, vad ska vi säga, i USA så säger man öppet, det är ju fantastiskt det här med att vaccinerade människor får viruset i så stor omfattning, det är ju fan helt bra alltså. Det är ju klockrent att alla måste vaccineras, och nu måste man dessutom då ha munskydd också. Men det är naturligtvis också optiken det handlar om. Det handlar om att människor ska förstå att det här är helt orimligt. De här människorna som säger att de företräder befolkningen, de gör inte det. De företräder sina enskilda intressen, men... Och genom gör de, det gör de genom att då företräda då de här ja, företagsintressena som ligger bakom allting i det här. I USA har vi alltså nu fått till det så att den här familjen Wallenberg då är mer exponerad än vad de har varit någonsin tidigare. Och det säger ju inte så lite. Vi minns alla den här bilden med Donald Trump och den svenska ja, delegationen där som var med över. Och en viss Jacob Wallenberg stod alltså steget framför övriga, lite snett bakom Donald Trump, till vänster framifrån sett. Och ja, det tog lite tid, men nu är vi där, och det här är ju inte precis något jättedetektivarbete och se vilka bolagen är och så vidare. Det är mycket enkelt. Och ja, vad ska jag säga? Det kan bara bli som det blir. Det kan aldrig bli på något annat vis nu. Efterfrågan på aluminiumburkar däremot har ökat och tvingar bryggeri i Dalarna att tänka om. Och det ska man kanske tänka på i de här sammanhangen. Att vad är det för någonting med det här? Är det egentligen bra med aluminiumburkar? Utfäller inte de ut någonting då? Aluminium är inte så där helt lyckat annars för tankeförmågan. Så alltså. Det är inte jättebra i alla fall. Hela tiden då. Och ja, det vore naturligtvis mycket mer effektivt om man ägnar sig åt återvinning, och det här är ju en del i den här skapandet av en optik som gör att folk ska börja förstå. Och är det så att man får stänga bolaget
totalt alltså. Så ja, då får man nog tänka till lite här nu. Men det blir väl lätt panik på halv då när folk inte får köpa sprit längre eller alkohol längre. Och ska vi ha det där egentligen? Det där monopolet? Är det någonting bra det? Det är för allas bästa. Det är därför de för den här alkoholpolitiken. Det har blivit, alltså... Det är inte så många länder trots allt på planeten som håller på med det där. Som vi gör. Hur kommer det sig att svenskarna går med på det? Det är ju rätt många svenskar som tycker det skulle vara rätt mycket enklare att bara gå och köpa alkoholen på livsmedelsbutiken som man gör i de flesta andra länder på jorden. De här monopolen som vi har egentligen, är de skitbra? Eller till och med kan det vara så jävla illa så de utnyttjas för att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen? Skulle det kunna vara så? Eller är det helt omöjligt att tänka sig? Ja, jag vet inte. Det gör jag visst, men jag säger ingenting. Ni får tänka själva. Behövs ju kanske inte så mycket med det, men ändå. Ja, frost i Brasilien, högsta kaffepriset på 7 år. Norrland går under. Om det inte räcker med att stänga bolaget, höja dieselpriset till 20 spänn. Ja, då måste man börja ta till andra metoder helt enkelt. Så stänga sportsändningarna också då. Mm. Då måste man ge sig på kaffet. Så. Och är det bara det sen, då blir det fan med jakten också alltså. Och så här kommer man få plocka på till den här jävla befolkningen. Fattar att nu är det dags. Nu är det dags att ställa sig upp. Nu är det färdigsuttet i soffjäveln helt enkelt. Det är bara så. Nu måste man ställa sig upp. Och det är där vi är nu. Det kommer att bli mer tydligt. Det kommer att bli kris på de här burkarna. Det kommer inte kunna levereras. Det blir inga Norrlandsguld om det är det som krävs för att folk ska fatta. Dieselpriset kommer gå upp till 100 spänn om det är det som krävs. Och det kommer inte in en jävla kaffeböna i det här landet om det ska vara nödvändigtvis så. Och så vidare. Det här är ju någonting som man kanske ska fundera på. Vad är det här för produkter egentligen? Behöver vi dem? Och så vidare och så vidare. Så här. Men ja. Och så vidare. Det är kanske dags att börja tänka kort sagt. En flagga värd att försvara på framsidan av Svenska Dagbladet igår då. Och ja, jag drömmer nog, skrev jag som ingress. Och det gjorde jag ju inte. Men jag drömde om att nu skulle folk fatta det här då. Och som sagt, som vi inledde med, så är det ju lite patetiskt då kan man säga. När det här dyker upp. Det blir ju inte just jävla mycket dummare liksom. Det finns ju inte någonting i hela världen som liksom, jag menar, vad folk gör enskilt i sexuella sammanhang är väl knappast av något allmänt intresse. Varför skulle det vara så? Varför? Det är ju märkligt att vi ska behöva hålla på det här viset. Och där kan man ju säga att det är ju tacknämligt att se att de homosexuella som faktiskt reser sig upp nu och säger vad är det för jävla skit alltså. De är ju trötta på att bli betraktade som några jävla porrdårar liksom. På det viset. De må ju ha sin sexualitet och älska varann och så vidare alltså. Fine. Inga problem. De får göra precis vad de vill alltså. Men tvinga inte på andra människor det här. Det måste ju ändå vara så. Precis som de själva. Det är ju ingenting som de vill vara med om. De vill ju ha sin intimitet för sig själva. De vill ju inte ha den torgfärd för bland kreti och pleti. Vad är det för någonting? Men det är ju samma grej här. Det är ju rent hänsynslöst mot de homosexuella.
som faktiskt vill ha sina relationer och sitt liv i enskildhet. Inte bli uppsläpade och exponerade för fan och hans mormor. Det finns väl ingen som vill det egentligen. Det är ju inte rimligt. Ja, vi har en del att ta i som sagt. Och ja, det blir mer och mer i USA. Och Stockholmssyndromet är vad det är. Stockholmsskolan i ekonomi är vad det är. Ekonomi är en av de, eller den näst största delen i, eller komponenterna i det moderna kriget då. Och så det spelar en viss roll hur man, så att säga, den ekonomiska teorin är konstruerad. Och det är naturligtvis så att Nobelpriset i ekonomi, det är Svenska Riksbankens. Vilken jävla bank annars skulle man kunna tänka sig. Och det är den första centralbanken på jorden. Och så är vi tillbaka igen i de här gamla vanliga trakterna där vi alltid hamnar på tidsaxlarna. Och det har ju sagts några gånger nu på de här klippen, på den här mysen, och jag tror att det där fäster ganska bra på många håll. Det fäster ju till och med i USA numera. Så det är ju trevligt. I USA kan vi konstatera att det här med underrättelsetjänsterna, det är vad det är. Och det är dags för en reminder då, när från amerikansk sida så visar man då en liten, om det var engelskt, eller det var Russia Today som visade förresten. Och man har då intervjuat ett antal människor då, en amerikansk journalist till exempel, som har skrivit mycket om det med Ghislaine Maxwell och så vidare. Och där kan vi väl säga så här, att för att ta lite loven av det här som vi har sagt hela tiden, att vi, eller ja, vi ska ta loven av det här med då satans, ja, hurrare eller vad fan ska kalla dem för, satanistgrejen där och blodsdricka skiten och såna här prylar. Alltså den här typen av jävla yvigheter alltså. Det här är ju liksom inte, det handlar ju inte om det. Och det är ju uppenbart alltså. Man kan säga så här. Underrättelsetjänstkollektivets utpressningsmonopol, det accepterar ingen konkurrens alltså. Det kommer ingen annan. Alltså de som ska utpressas, de utpressar underrättelsetjänsterna, punkt slut. Det kommer inga andra att utpressa några på det här viset alltså. Då kommer underrättelsetjänsterna till dem. Punkt slut det också. De slår ihjäl dem på en gång om den behövs. På nolltid alltså. Det finns inga, det går liksom inte att mäta krafterna på det sättet. Har man telefonavlyssning på hela jävla jordklotet och så vidare. Och Epsteins ö med de här riggade grejerna. Vad tog allt vägen? Vad tog all bevisning vägen? Kopplingarna mellan Epstein, Maxwell, Hambro, Wallenberg, Handelshögskolan, Kapten Klänning, Barbro Enbom och så vidare. Kopplingarna till Thulehuset, Hambro, Hambrobanken, finansieringen av Ghislaine Maxwells farsa, Robert Maxwell. Och så vidare. Jo, de kände varandra. De kände varandra. Helt säkert. Helt säkert. I de här sammanhangen. Ja, det är ingen slump att flickan med draktatueringarna gjorde som de gjordes. Och ja, det kommer att bli en del att reda i det där efterhand. Men alla har inte riktigt kommit dit än, så det kommer tids nog. Coops hackare har försvunnit från nätet, noterar SvD förtjänstfullt. Och det vet man om då alltså. De har nämligen anmält det till SvD. Nej, men skämt åsido alltså. Ja, en teori i det här sammanhanget är att då USA har lyckats ta bort dem där på något vis eller sådär kanske. Eller ja. Vad det där nu var för någonting kan man ju fråga sig. Det behöver man inte fråga som man tänker efter. Men som sagt, det är ju som ni själva förstår inte så där jättelyckat att sitta och rabbla svar. Därför att det skapar inga tankar på det viset. Det skapar väntan på att se om du har rätt eller inte. Det händer ingenting egentligen. Sådär. Däremot så kan man ju säga så här, när man
skapar tankar, tankarna kommer fram till en slutsats och sen visar det sig att verkligheten stämmer överens med den slutsatsen. Då blir folk peppade. Då blir folk entusiastiska. Då blir folk glada. De förstår att de förstår bättre än vad de gjorde tidigare. Och där är vi nu. Där befinner sig väldigt, väldigt många människor som följer den här kanalen och Facebook-sidor och annat. Det är det som är skillnaden. De andra gör ju inte det här som vi gör. De bedriver inte den verksamheten på samma sätt. De håller inte på samma sätt. Det är inte frågan om att skapa en vilja till korstabulering. En vilja till att jämföra. En vilja till att analysera. En vilja att följa mönstret i riktning längs tidsaxlarna. Det är ingen vilja alls där, utan det sits och pekas och säger att de är dumma. Ja, man kan ju säga att de här bolagen som vi visar upp här och de intressena, de är ju dumma. Men syftet med att visa upp dem i det här, det är glasklart för att folk ska kunna följa mönstret i det här. Vi har den, så att säga, pluspoängen med oss, eftersom vi kan ju sitta och säga, du kan ju inte visa upp den där bilden för särskilt många andra befolkningar på den här jorden och tycker att det var ju konstigt. De fattar ingenting av det där. De vet inte vad ASEA är för någonting. De har ingen aning. De vet inte vad Ericsson är heller. Och börjar man tjafsa om Investor vet de absolut inte vad det är. Och säger man Wallenberg har de ingen aning. Så. Jaha. I desperation då, så att säga, det kan man ju läsa om då, olika historier om barn då som är så unga som 2 år gamla och de blir då etiketterade med etiketten trans då och de behöver då beskydd kan man säga. Och ja, i Sverige har vi ju en hel del ambitioner när det gäller det här att vidga och få fler indelningar. Vi har ju ett gränslöst antal kön nu till exempel och jag tycker ni ska googla begreppet hermafrodit till exempel. Det är bra att göra det och sen kan man titta hur det här är kopplat vidare och för att dölja så att säga, vad det är som egentligen är biologiskt i det här. Och det är lite tjusigt faktiskt, det är inte alls tjusigt, det är jävligt fult gjort. Och det är som vanligt språkvård i det här och det är ju ord som styr tankar och tankar som kan påverka känslor i den ordningen. Och det har inte med satanism och galaktiska rådet och hej och hå att göra. Det fungerar utmärkt att göra det här på saklig grund faktiskt. Och om man så att säga inte gör det på saklig grund utan säger så att säga man ska ringa galaktiska rådet och fråga om och galaktiska familjen och de här grejerna, då ja, man säger, det är inte helt säkert att man landar någonstans i det här. Man förblir kanske till och med svävande i en eller annan omfattning och det är kanske inte så där helt lyckat för vidare ställningstagarna för man ska kunna ta det här någonstans vidare senare. Det är nog ganska bra att tänka på för många, eller för ett antal i alla fall. Som sagt, 300 miljoner spänn då så torskar man på att arrangera ett OS och i ljuset av det kommer alltså stjärnan på att han ska arrangera OS i Norrköping och som sagt stjärnan är fantastisk på många sätt, inte minst när det gäller att sopa under mattan större svartbyggen som till exempel den här berg- och dalbanan då som åker över alla djur och såna grejer och den här miljöanalysen då eller som man säger, miljöutredningen då som visar att alla djuren tyckte om den här verkar vara lite lätt sviktande, men det spelar som sagt ingen roll då för Karin Jonsson och Reidar och stjärnan, det här gänget då, den här fina trojkan i Norrköping då. Och som sagt, det är ju nära till De Geer och det är nära till Oxenstierna och så vidare så där. Det sitter så att säga i grunden på byggnationen helt enkelt. Och inte minst vargfrågan är ju en väldigt aktuell fråga när det gäller Norrköping och Kolmården då särskilt. Det kan man tänka på när man ser Marcus Oskarsson börja basunera ut olika synpunkter och det är inte utan att man får en känsla av att det där är nog fan tillsagt ändå alltså. Det där är för jävla tjusigt.
Och vi gjorde ju som sagt en fin målning en gång i tiden i samband med det här med både berg- och dalbana och stjärna på. Och ja, vad ska vi säga? Det är många idag som har sett den där, för det var många år sedan. Och ja, vad ska vi säga? Trevligt helt enkelt att det ger lite genomslag. I Amazonas har man ju en jävla märklig situation, och man kommer på då att man, ja, den binder inte så mycket koldioxid. Det blir liksom ett felaktigt, ja, netto i det här nu. Och det är ju intressant. Och det kan man ju säga faktiskt att i ETC så kommer då Johan Ehrenberg in, och det är väl kanske en figur som man inte alltid så att säga hyser så där varmare tankar om. Det kan ju vara så. Kanske av förklarliga skäl då. Men hur som helst så har han då, ja, skrivit nu att den här äganderätten är hotad då, alltså i samband med det här med Amazonas. Och ja, det kan man säga faktiskt. Det är ju mycket flagrant exempel på när, ja, men de äger ju marken då, någon äger ju marken där, precis som SCA äger mark, så det är ju ett enskilt intresse, SCA och så vidare. Men hur egentligen fungerar det då med det här ägandet då? Vilka rättigheter ska då den här ägaren till marken ha då? Och om han skövlar det där då? Helt och hållet eller fullt eller? De har ju de bestämmelser de har i Amazonas givetvis. Alltså det är ju ingenting som vi kan göra någonting åt. Vi får ju naturligtvis lag efter läge här. Men är det ens särskilt rimligt då? Och vi som tycker ju, vi ska gärna föregå med gott exempel. Och är det ens särskilt rimligt då att en enskild markägare kan skövla så mycket skog så det påverkar klimatet globalt på ett menligt sätt? Är det rimligt då, om vi nu ska spela med i det här då, för exemplets skull då, så är det ju så. Det är ändå rimligt att tro att man kan ju liksom inte sabba livet för hur många andra människor som helst, bara för att man ska göra vad då? Ska det vara, är det okej det eller? Ja, det får man göra den bedömningen alltså. Men det är ju lite tankeväckande att det börjar komma upp nu, det här med äganderätten. Hur mycket ska till exempel SCA få skövla? Vilka är det som kontrollerar? Är det verkligen så att det finns många kontrollinstanser som utfärdar viten mot SCA till exempel? Om vi tar bara SCA som ett exempel. Nu är ju inte det globalt på det viset, men om vi skulle ta det som exempel för... Det är ju ändå svenskt i alla fall, i den delen. Jag menar, det är klart att ingen tycker det är bra att de sänker Amazonas, för det blir jävligt dåligt för hela jorden. Va? Men borde det inte vara liksom en internationell bestämmelse som säger att det var så här mycket och så där mycket och så vidare? Vad är rimligt att man plockar ut och varför? Jag menar, ska enskilda intressen då som redan har ett materiell tillstånd då, som kanske inte egentligen behöver alls att man gör så, utan det är där alltså. Den här frågan kommer att komma upp, och det har jag sagt i en evighet, och det blir ju naturligtvis på det här viset då att ja, men då får man, kan man inte göra på det ena viset, så får man göra på det andra viset. Det här är inte någonting som man kan... Att det anslaget kommer genom Johan Ehrenberg, det kan man ju säga så här. Det känns ju inte precis som att det är en tillfällighet, och det är säkert inte så där överdrivet frivilligt här. Men det standardtanken här i Sverige, det är ju ändå den här att den som äger marken får väl göra vad den vill med den. Typ att man gräver bara ett djupt ner till, hål till jag vet inte vad, men av hela markytan. Och sen så säljer man det till någon som vill köpa den, liksom, om man kan tjäna pengar på det. Men det är ju frågan om, är det verkligen okej det? Ja, det finns inget kvar av landet. Det är bara liksom ett stort jävla hål till slut. Men det var ju deras rätt. De ägde ju. Jaha. Ja, men då så. Då vet ju befolkningen det. Men det är ju ganska tydligt i alla fall. Och det kan man ju tycka. En annan grej som är tydlig och inte särskilt oväntat är någonting som vi skriver så här. Nej, men så totalt oväntat som vanligt. Ja, under morgonen hölls en minnesceremoni över det här i Kina då. Och där president Xi Jinping yttrar någon av de starkaste fördömanden hittills mot Japan och deras sätt att hantera historien på.
Och Xi kallade massakern för ett ofattbart brott mot mänskligheten och ett väldigt mörkt kapitel i människans historia. Och fortsatte sitt tal med att förklara hur historia inte ska ändras med tiden och fakta ska inte tillintetgöras genom förnekande. Han syftar på att Japan i modern tid har haft vissa svårigheter att erkänna vidden av sina krigsbrott. Forskare och politiker har bland annat ifrågasatt massakern samt faktumet att japanska soldater under krigets gång användes sig av sexslavar systematiskt. Alltså. Flera högst uppsatta japanska politiker, exempelvis presidenten Shinzo Abe, har också upprepade gånger besökt ministertemplet Yasukuni, som hedrar miljontals minnestemplet. Alltså. Hedrar miljontals döda japanska soldater. Bland de som hedras finns flera dömda sexförbrytare, bland annat de krigsförbrytare och bland annat tre befälhavare som avrättades för sin inblandning i just massakern i Nanjing. Och de här grejerna då i Manchuriet då och ja, i Munkten då framförallt. Så det har ju varit otroliga jävla grejer alltså. Och det blev ju inte så mycket mer med det där, men vi hade ju som sagt gett de här Hirohito-människorna då, eller familjen då, det gavs ju serafimerordnar i parti och minut, höll jag på att säga, men nästan i alla fall. Ja, det var ju inte så många, så det var två. Men ändå då, det var ju liksom inte alls den bogen riktigt. Och någonstans i det här så kommer ju det här att komma upp. Det här är ju en annan väg in i att beskriva vad egentligen var kärnan i det här för någonting, och vilka gjorde vad med vilket syfte och varför och så vidare. Och ja, atombomben och kalla kriget och så vidare framåt. Och Japans roll i det här är ju på intet sätt, som axelmakt då inte minst, är ju och anfallet mot Pearl Harbor och USS Arizona och de här grejerna, allt det här, det sitter ju liksom ihop i ett enda stort kluster som har varit interaktivt då, som har lett oss till dit vi idag är. Och det här måste man förstå, och det här är ingen tillfällighet att det här kommer nu i de här sammanhangen, och det måste fram, för uppenbarligen är det ju som i alla fall kineserna uppfattar det på så vis att det här har ju inte riktigt kommit fram på det sättet som de uppfattar att det har varit. Och Kina har ju å sin sida inte varit någon riktigt sån där hård diktatur som alla förstår idag. Det var ju en mycket speciell då sedermera försvarsminister, för detta ambassadör i Sverige, som gav bort telekominfrastrukturkontrollen till Ericsson, som den kanske dummaste åtgärd någonsin som någon försvarsminister har gjort. Faktiskt. Så. Och ja, med allt som har förevarit i de sammanhangen så kan vi konstatera någonstans att ett fåtal svenskar och så vidare då. Och det här har ju pågått väldigt, väldigt länge, och skapandet av Huawei för att kunna iscensätta det spel vi ser idag framför oss kom att ske sen då, och så vidare. Jag har första transpersonen i OS idag då, och ja, vad ska jag säga? Det man kan säga är mest bedrövligt, det är väl tyngdlyftarna själva då som accepterar den här skiten. Och utan de skulle säga nej direkt. Männen borde ju faktiskt vara solidariska då i det fallet. Och säga tvär nej i det här. Och säga nej, den där får tävla med oss om den ska tävla. Det är bara så, helt enkelt. Det ska fan vara liksom en lillstinta från vad det nu är. Och så kommer det in liksom, ja, jag väntar bara liksom, så ska ni få se. Men det är som sagt, det handlar om att göra de optiska exemplen i det här. Och ja, i då Aftonbladet så är det en hyllad PR-konsult som eldar på vaccinmotståndet. Ja, vad ska vi säga? Det är mycket speciellt det också. Bakomliggande krafterna är vad då för någonting? Att han är någon form av jävla PR-konsult. Och det, ja, vad är det som för intressen? Varför gör han det där då? Är han enskild individ? Så jag vet inte. Ja, det är ju några bakomliggande krafter måste det finnas. Eller menar man då från Aftonbladets sida att man är så jävla dum i huvudet att om man producerar mot vaccinet så kan man inte bättre. Vad är liksom sensmoralen i uttrycket som man gör i Aftonbladet? Det där antrycket, vad är det för någonting? Det är ju de här signalvärdena hela. De signalvärdena måste brytas ur och dissekeras. Vad är det här för någonting egentligen? Vad betyder det? Vad syftar det här till? Vad är det för opinionsbildningseffekt
opinionsbildningsmässiga effekter som man söker hela tiden. Återkommande. Jaha. Stål utan guldbonus, han måste anpassa oss, säger han då så här. Och Nike utpressas ju som sagt av Creepy Porn Lawyer, och det var deras sponsorer då. Skojätten Nike dumpa alla sina kastare inför den här säsongen, inklusive stål. Och varken SOK eller Friidrottsförbundet betalar ett öre i bonus här. Och det kan man ju säga är lite illavarslande, skulle man kunna säga. Det känns ju som att de kanske har en idé om att det inte är så bra i de sammanhangen och bli förknippad med det där. Det är ju inte så att de vill bli förknippade med det i alla fall. Det kan man väl säga. För då hade de ju varit förknippade med det. Det ska tydligen vara så lite ekonomiska kopplingar som det bara är möjligt. Av någon anledning. Det brinner som fan lite överallt, och när koordinationen av resurserna tryter från djupa staten så kommer fattigmansarrangemangen som vi har postulerat, och det brinner runt Medelhavet. Hej, vad det går. Det är lite turk och det är lite grek och det är lite cyper och det är lite hej och hå. Och det brinner i USA också, och ja, det är någon sån här upploppslirare från Antifa som, ja, vad ska man säga, blev mördad då i mordbrand faktiskt av någon anledning, och det kanske är något som Expo har någonting att säga om i de här sammanhangen. Det är ju så att Expos dagar kommer nu alldeles snart också, och folk kommer börja undra varför det är så här egentligen. Kan det vara riktigt? Jaha, okända arvtagerskan, det är alltså en H&M-brudar då, som äger halva OS-truppen då, när det gäller hästarna då. Och det kan man säga så här, vem, ja, det är ju som det är liksom. Vem ligger lojaliteten med? Det kanske inte just är landet då, i de här sammanhangen. Stjärnorna om den tragiska flygkraschen då, det är någon mystisk eller magisk landslagsveterinär i 19 år från Tyskland och välkänd inom svenska ridsporten också. Nolting var också aktiv i Sverige och han startade den här kliniken i Brunmåla i Täby och arbetar han fortfarande innan olyckan. Den svenska stjärnryttaren Malin Baryard Jonsson har känt Nolting i 25 år, och det där är ju lite speciellt alltså. Han flög ihjäl sig. Det kommer märkligt i tiden alltså. Det kommer mycket, mycket märkligt i tiden med gensaxar och annat. Men vi får väl se vad det blir och vad det är. Donald Trump junior, han tycker i alla fall idag eller igår att man ska vara vaxad och ha vaxintyg om man ska få rösta. Det här är naturligtvis lite ironiskt uttryckt, men naturligtvis nappar då de här, ja, djupa staten trogna, de nappar rakt av på det och tycker att det är en jättebra idé och tycker inte att det är dugg odemokratiskt och så vidare. Och om man då ställer frågan till dem och sin sida, då slipper de skatt då också då. Det är kanske inte riktigt samma sak faktiskt. Som sagt, det brinner och brinner och brinner överallt, och ja, eldfängd utveckling då skulle vi väl kunna säga. Jaha. Det är dags i Kapitolium att börja protestera mot det här med masktvånget, mot Pelosis idé om det här. Och det är naturligtvis riktiga sammandragningar här nu, och det är på den nivån det här befinner sig. Vi vet att det kan liksom inte bli så mycket värre. Det blir handgripligheter, och vi har sett exempel från Italien med såna här små löpjakter inne i parlamentet och så vidare. Det är på den nivån det här är nu. Och vi får väl hoppas som sagt att det här går ordnat och att det inte behöver spåra ur så mycket som många önskar att det kommer göra. Men vi får väl vara flitiga i vår upplysning och driva på här nu helt enkelt. Det är naturligtvis pinsamt värre när då den här Claire Woodall Vogg då i, ja, in sin mailkorrespondens då erkänner att man har riggat det här skiten då, att en valförrättares första
och främsta uppgift är att se till att förlorarna tror att de har förlorat schysst. Ja, men... Ja. Det är bara en svensk som tycker det saknar betydelse. Det är ingen annan som skulle göra det, faktiskt. Och som sagt, de kommer att göra en massa saker den här veckan. Och naturligtvis kommer de åt och steg i olika riktningar också då. Så det är ju, ja, stilla, sitta och avvakta och tänka och analysera på vad är det vi ser egentligen framför oss. Det kan inte sluta på så många sätt i och för sig, men ja, det kan ju bli lite yvigt som vi brukar säga också. Och med början idag då, helt enkelt. Och när man säger att det blir ingen ledighet för politikerna i det amerikanska parlamentet då under augusti, ja, då kan man väl tänka sig på, utan att anstränga sig så mycket, att det kommer att bero säkert på någonting i det här. Så är det ju. Och frågan är väl om Durham kanske har sin utredning till grund för någonting som har med det här valfusket att göra. Att det finns kopplat dit, och i så fall så blir den ju definitivt offentlig. Det är ju rätt så givet när de delarna går till åtal. Där hans utredning finns med som den underliggande bevisningen. Eller som underliggande bevisning heter det. Ja. Jaha, det är lite trevligt faktiskt. Och torka kan leda till energibrist i Kalifornien. Och var tog vattnet vägen, undrar man då, i det här när det gäller en planet och som visserligen är ändlig och sluten och såna här grejer. Så, var tog vattnet vägen? Hur gick det här till egentligen? Vad fan är vattnet någonstans? Eller är det någon som styr här och påverkar här med syfte, vilja? Vilket syfte är det då? Ja, och så vidare, det gamla vanliga i det här. Södra halvklotets största batterianläggning från Tesla står i brand. Och ja, det är ingen idé att göra någonting, det är bara att låta det brinna. Och det blir värsta jävla miljöpådraget eller miljökatastrofen av det där. Och det är giftigt som fan det där. Restprodukterna där, och ja, vi får väl höja dieselpriset till 500 spänn då, om det ska gå så jävla trögt liksom. Ja, och ja, som sagt, en flagga värd att försvara, skriver RT. Svenska försvaret tar första sidan och hyr man då för försvarsanslagen av Svenska Dagbladet och kontrollerad av Wallenberg. Fast det står ju för sig nu att det är Schibsted, men som sagt, det är ja, vad som står och vad som är kontrollerat är, som sagt, det är olika saker. Det är det som går ut där med bulvanverksamhet. Och det är ju själva fan lite konstigt det där att de flesta, vi gick igenom det någon gång, för några gånger sedan här, med skalbolag där man har en målvakt som får ta smällen liksom som ansvarig då. Så där. Det är ingen som, det är inte så många som har liksom tanken på att, ja, men det kan ju faktiskt vara så att någon då, ja, kör det omvända då liksom. Eller kör samma sak egentligen. Kontrollen ligger aldrig där. Det fanns optioner som var gamla. Och var lösta. Så det var ju liksom, de gav sig på fel och sen... Sorry liksom. Ja, och så vidare. Och ja, Sverige har det vi har. Och omvärlden uppskattar ju naturligtvis att vi har en politiserad militär som lägger sig i en massa saker hit och dit. Och ja, det är klart att de... Det är ju pinsamt alltså att se det här. Det är alltså rent ut sagt förjävligt är vad det är. Det är om inte annat så är det respektlöst mot människor som är homosexuella. Varför ens ta upp det på det viset alltså? Det är helt otroligt alltså. Det är integritetskränkande om inte annat. Men det är ju inte så viktigt. 100-årig koncentrationslägervakt inför rätt.
detta. Och det är ju lite speciellt det där, måste man säga. Och det finns en gammal klassisk film om då med medelmåttiga judar som jag gjorde då. Och ja, vad ska man säga? Finns det moderata judar då? Kallar de för det istället? Istället för moderata rebeller, moderata terrorister eller medelmåttiga terrorister. Och jag höll på med det här länge, jag höll på många år och så försöker få folk att tänka till här nu. Vad fan, alltså det där är konstigt. Och om vi då säger att judendom är en religion då sådär. Och är det medelmåttiga, är de ganska religiösa, lagom religiösa eller är de inte religiösa alls? Kan man vara ens var juder då till exempel utan att vara religiös då? Då är det någon form av biologisk grund till det där i så fall då. Och då, eller vad är det etnologiskt? Vad börjar i så fall? För det är ju då en etnologi, det är ju någonting som man anser då. Vad börjar det anseendet och vad är de godkända gränserna för någonting? Och nu är det ju uppenbart då att de religiösa, de som är troende judar då, eller religiösa judar ska vi kalla dem för, och de har ju en syn på det där och de andra har ju av förklarliga skäl en annan då. Och den är ju något mer svårdefinierad i sin grund då, eftersom den inte bygger på religionen. Och det är ju liksom lillig goda yxkraft då. Och ja, och en annan aspekt på det här med den här 100-åriga koncentrationslägervakten då, han säger ju att han bara gjorde sitt jobb och då är det ju rätt så knöligt och så att säga, det är ju rätt många under senaste året som har hört på olika YouTube-klipp hur då den svenska ordningsmakten eller tjänstemannaskaran då, de utan ansvar alltså, de ansvarslösa typerna, de faktiskt säger, gör bara mitt jobb. Ja, men den gick ju inte hem riktigt då, alltså den där i mitten på 40-talet alltså, det gjorde ju inte det. Men var ska gränssnitten gå någonstans i det här? Det är ju jättekonstigt. Faktiskt. Vad är vad där egentligen? Och hur kommer det så att det här kunna fortleva? Trots att det språkligt sett är rena jävla missfostret alltså. Kan det vara tanken rent ut sagt? Rent utav? Möjligen. Eller kan det vara på ett annat sätt? I så fall, vad då för sätt? Det kan ju inte vara som den allmänna uppfattningen. Det är ungefär som den allmänna uppfattningen om vad pengar är. Det som är det viktigaste i alla människors liv. Det har de ingen koll på. Det här är ungefär samma sak. Ja, helt enkelt. Jaha. Passa på och njut, för snart byr ingen sig igen då gällande då de här medaljörerna på OS-et. Ja, varför ska någon ens bry sig om det där? För vems jävla skull tävlar de här människorna egentligen? Vad är liksom, och det ska vara sagt först som sist. Jag har lagt tid alltså på den typen av, så att säga, om man nu ska kalla det för, alltså som man säger lite sådär psykosocialt efterbliven disposition, om jag uttrycker mig som så då. Om vi ska ta mitt eget utgångsläge i de här sammanhangen alltså. Så, det där är ju liksom vad det är. Men liksom ur ett större perspektiv så är det ju liksom, ja, men det är ju som allting. Alltså en del måste gå lite längre och ta lite vidare svängar för att komma på att det där var inte kanske så jävla smart. Liksom. Det är långt i onödan det här. Kunde man egentligen räkna ut långt tidigare då. Men nu blev det ju så. Och ja, kommer ju dit jag kom i alla fall så där nu. För vad det nu är värt. Men det är ju trots allt så. Vad är det egentligen att bry sig om det här? Vad skapar det för någonting? Ja, man kan ju inte säga att det är skitbra att skapa jättemånga mer som vill bli bäst på jorden i någonting som är meningslöst. Det verkar ju helt värdelöst alltså. Det för inte mänskligheten varken hit eller dit. Jaha. Byter covidregler, köer när norrmännen skyndar hem? Jag vet inte. Det är ju helt otroligt. Om norrmännens gränspassage sker efter midnatt kommer de att få sitta i karantän när de kommer hem. I alla fall om de har till Skåne, Halland eller Gotland. Eller Stockholm. Och ja, då går det från grönt till orange på norska regeringens karta över coronasmitta. Det betyder att ovaccinerade norrmän som semestrar i nordvästra regionen måste sitta i karantän när de kommer till Norge.
Ja, för det första är det ju naturligtvis jättelätt att veta vilka exakt som har varit var. Alla kan ju inte säga då som gamle Chester Hugo sa en gång i tiden när han skulle ha stort beröm för han hade gjort 2,50 i mark. Han hade dragit 3,30 på TM innan eller sådär. Så han hade gjort det under totalförsvaring. Han hade varit i Västerås på dagen sådär. Så han åkte en milbil. Men skämt åsido då. Det är ju, man kan ju säga att man har varit i Västerås i alla fall då. Och det är ju visserligen förklenande, men det är ju inte i alla fall underkänt här. Man behöver inte sitta i karantän då. Och då måste ju de visa att man har varit någon annanstans, och då kommer ju vederbörande ställa frågan, men vad fan är det här för någonting då? Vad fan har ni följt mig? Alltså ni övervakar mig. Hur fan kommer det här så? Har ni lagrat datan liksom? Får ni göra det överhuvudtaget? Vad har ni lagrat den där datan någonstans? Vilka system är det som lagrar vad här egentligen? Men i Sverige finns det ju en sån här GDPRS-tjossan där alltså. Där får de inte lagra något. Det var ju så jävla noga. Hur fan fungerar det här? Egentligen. Ja, och så vidare. Det är ju lite speciellt på det vis kan man säga. Och dessutom kan man ju, om det verkligen är så att folk köar i de här sammanhangen då. Och på så vis. Så är det ju lite lämmelvarning på det där helt enkelt. Det är ju liksom flavor of the day som gäller i de här sammanhangen. Det bestäms ju hit och dit, och syftet med att bestämma hit och dit, det är naturligtvis att folk ska reagera på att det är just hit och dit. Så, och förstå att det här är skitseriöst, alltihop alltså. Jaha, och hackergrupp säger sig ha kommit över spionuppgifter. Och ja, vad ska vi säga, vem egentligen kontrollerar vad när det gäller det här i Vitryssland vid det här laget? Vilka har blivit utpekade av Amnesty International tidigare? Vilka är det som är tjuriga på Lukashenko nu för tiden? Ja, vi vet ungefär svaret på det allihopa. Jaha, en ambassadör eller ex-ambassadör om Kinas tech-angrepp. Det går inte ihop alltså. Jaha, vad ska vi säga? Det kommunistpartiet har tråkat sig som fan då, tycker man från den här, vad han nu heter, han heter Börje Ljunggren. Och ja, det är dragkamp mellan Kinas ekonomiska tillväxt och partistatens kontrollbehov. Man kan väl säga så här att den djupa staten i Kina är ju faktiskt, ja, jag tror vi har förklarat det. Och till och med, man kan säga så, om man tittar på såna här moderna filmatiseringar och så vidare, eller såna här serier då på till exempel Netflix, så har man faktiskt klart för sig att det här med den här verksamheten som bedrevs i och med handeln på och med Ostindiska kompanierna och det här, det är ju som det är alltså. Och Kina är en del i det här. Och det här har hållit på otroligt länge, och det finns i alla fall, det fanns en gång i tiden i vart fall en oherrans massa sådana här strukturer som var så att säga funktioner av den djupa staten i Kina. Och det där lär man alltså inte ha rensat ut sådär jättelätt alltså. Helt säkert. Jaha, det är megaoptik helt enkelt när de här människorna är tvungna att uttrycka sig som de gör. Och jaha, vad ska vi säga då? Om vi kan naturligtvis säga så här att, eller rättare sagt finanspolisen säger i alla fall en massa saker nu, och flera anmälningar om misstänkt terror och finansiering. Och det är klart att om man ser till vilka som egentligen då har instigerat och så att säga regisserat, organiserat, skött logistiken och så vidare gällande de här terroristorganisationerna, alltså som medelmåttiga terrorister eller medelmåttig opposition eller moderat opposition om man så vill då. Ja, de är alltså någon form av politisk inriktning då, eller icke-religiös inriktning då, så för att dra den här analogin med resonemanget tidigare då, så kan man säga så här att det kan naturligtvis bero på att systemen är bättre kalibrerade. Ja, det kan ju faktiskt bero på att de är det. De kanske för ovanlighetens skull visar det de ska visa, de här kontrollsystemen, istället för att vara så att säga manipulerade eller riggade för att underhålla de här typen av
den här typen av verksamhet eller den typen av verksamheter som man uttrycker sig vilja motverka. Det kan ju vara så också faktiskt. Ja, men vi tror att verksamhetsutövarna har blivit duktigare på att uppmärksamma de här frågorna, säger Niklas Lund, chef för finanspolisen, när han kommenterar ökningen. Ja, vad ska man säga om det alltså? Vi kan ju konstatera då att en del nationella säkerhetsrådgivare i länder som kanske till och med är bland de mer framträdande i det västerländska samhället, så där, när nationella säkerhetsrådgivare säger sådana här saker som det här handlar om det svenska rättssystemet, så är det inte nödvändigtvis så att han måste tycka att det här är ett föregångsmannaskap som hela världen borde anamma. Det behöver inte vara så. Det kan vara på ett annat sätt också. Det skulle kunna vara så här att han upplever det här rättssystemet som någon form av jävla problem alltså. Kanske kan det vara det. Det ska inte uteslutas, helt säkert inte. Och sett ur perspektivet av att det finns en Stockholmsbyråkrati, det finns en Stockholmsskola, det finns ett Stockholmssyndrom och så vidare. Ja, men fint då liksom. Ja, och så vidare. Det är vad det är. Och ja, vi kan väl säga att ja, det här med techjättarna och deras verksamhet nu, det är ju så att säga, ja, vad det är. Och när App Store kickar ut då en dating-app för ovaccinerade användare, så ja, och säger då att det här handlar om att bryta mot covid regler då, så ja, vad är, tänk om det är homosexuella ovaccinerade då, eller trans, är det inte diskriminering då? Hur ska man veta det i så fall? Och det är det här hela tiden. Hela tiden. Som man måste tänka på faktiskt. Och så kommer vi då till några av de här riktigt, riktigt tunga grejerna nu alltså. Kina tar snart världens första toriumreaktor i drift. Och man från Ny Tekniks sida beskriver hur den här fungerar. Och det kan man ju säga kommer ju bli en grej för världssamfundet och börja fundera på vad egentligen det här med kärnkraft är för någonting. Och då kommer det bli vad man kan kalla för vissa förklaringssvårigheter gällande vissa historiska förloppsbeskrivning. Så kan man säga, hur säkert som helst. Och det blir ju intressant. Och sen kan man ju säga så här, att då kan man ju säga att efterfrågan på drivmedel, eller om man ska kalla det för olja eller kolväten då, för att skapa elektricitet, kommer att gå ner högst betänkligt. Det innebär att det kommer bli ett utbudsöverskott på kolvätemarknaden. Så. Det innebär att det kommer att bli ett prisfall i den delen. Nu är det inte så att vi vet kan någonting om prisbildningsmekanismen, eftersom vi har den lilla egenheten med mätverktygen, att mätverktyget i sig för med sig ett inneboende pris för att användas. Och vi vet liksom inte vad någonting egentligen kostar på riktigt. Inte en planka, inte en liten mjölk, inte en kräfta, inte en småsnyting höll jag på att säga, men, och så vidare. Och det här kommer naturligtvis att bli faktiskt till det bättre för alla, utom för de som kontrollerar det här systemet nu. Eller nu. Så. Det är jättebra faktiskt. Islamister och Putin-regimen på ena sidan och försvarsmakten på den andra. Ni kan aldrig gissa vem det är. Det rör sig om ett pandemiskt tillstånd som kallas för kajalsjukan. Det är en speciell smitthärd. Det är zero point, vad säger man, nollpunkten för den här sjukdomen. Det utgår mycket sån här spridning därifrån i alla fall. Ja, och det blir bara värre. Stackars omkrets krymper, och nu är det nära nog så jävla illa så han säger att se så dum jag är öppet, va. Och ja,
En flagga som är värd att försvara, ja. Ja. Det är ju inte utan att man får intrycket av att kajalen är, ja, part i målet. Va? Så där, det må ju han vara om han vill, och det är väl helt okej. Okay, alltså. Men det där verkar liksom lite överkänsligt helt enkelt. Det där är ju inte liksom ens seriöst. Och tittar man då på valalternativen som man håller på med sina små undersökningar där, så är de ju, ja. Men han har ju gått alltså Wallenbergs ledarskapsutbildning, och så mycket ska man ju ha klart för sig. Att ledarskap, eller din egenskap, eller så att säga, en förmåga. Och det familjen Wallenberg pysslar med, det har ju inte med det att göra. Det har med enskild vinstmaximering att göra, och ingen som helst ledarskap i det. Det är helt säkert. Det är ganska så säkert att de flesta i bekantskapskretsen på något vis har någon form av ekonomisk, ja, aspekt på samvaron eller det sociala sammanhanget eller så. Det ligger liksom lite i paketet då. Jaha, vem behöver yttre fiende med en ledning som vår enligt den här omslagsbilden idag? Och det kan man ju säga är lite vad det här handlar om. Det är helt otroligt alltså. Det moderna kriget är vad det är, de komponenterna är vad de är, och de parametrarna, det är vad det är helt enkelt. Och det här går ut till att skapa opinion på hemmaplan här. Det är inte så att ryska folket sitter och tycker att det är skitbra med Pride, alltså bara för Marcus Oskarsson håller på. Det är för den svenska befolkningen, om vi säger som så. De flesta andra länder skiter faktiskt i vad vi håller på med, i den mån det inte berör dem. Och när det visar sig att det berör dem så in i helvete, ja, då blir naturligtvis engagemanget följaktligen lite annorlunda också. Med viss naturlighet. Det är inte jävligt svårt det här alltså. Det är helt säkert på det viset. Och det kommer vi få se konsekvenserna av här inom kort. 1926 då, det är ungefär, det är 6 år efter den här bilden vi började med. Där det var som det var helt enkelt. Och då hade den federala myndigheten, eller federala regeringen då, man hade förgiftat alkohol i ett försök att, ja, så att säga, komma till rätta med alkoholkonsumtionen under förbudstiden. Och som ett resultat av det här då så, ja, när så här förbudstiden tog slut då, 33, och det här kan ni ju se i ljuset av då hur de här uppläggen var med vem som gjorde förbudet och varför, hur det här förhöll sig till Sverige, hur det förhöll sig till Al Capone, hur det förhöll sig till maffian, hur det förhöll sig till olika sockerproduktionsinstanser, hur det förhöll sig till situationen på Kuba, smugglingen och så vidare. Och alltså, ja, det finns rätt mycket vinklar på det här helt enkelt. Och så att säga, uppskattningsvis var det 10 000 personer som dog då av förgiftning av den här egna regeringen i de här sammanhangen. Då kommer vi tillbaka till det här. Vad egentligen ska vi med det här till? Då menar jag inte underrättelsetjänsterna, utan jag menar snarast alkoholmonopolet. För om man tittar på den verksamhet som har bedrivits från Systembolagets sida, så kan vi säga så här att det är ju någonstans här, det har ju faktiskt funnits korruption, om ändå obetydligt lite nästan alltså, eller kanske lite större än så till och med. Och dessutom tycks den ha varit institutionaliserad, och den verkar inte ens idag vara särskilt frånvarande. Märkligt nog. Märkligt nog alltså. Ja. Så ska vi, är det inte så i de här sammanhanget, om man tänker sig med riskfördelning då, som man säger, om man tänker sig på finansiella instrument och sådär grejer, så kan man ju, om man delar upp de här finansiella instrumenten i transcher och blandar dem då med andra, så får man en blandning, så är det ju liksom ingen risk att alla, om de är blandade, så är det ingen risk att alla av en sort havererar på en gång. Men vore det inte liksom kanske ändå ur det perspektivet mer rimligt att tro att det här skulle inte bli korrumperat i så stor omfattning om det fanns en riskfördelning, riskspridning. Så. Alltså så ungefär som reassuransmarknaden i försäkringsverksamheterna då. Alltså alla försäkringar är återförsäkrade hos försäkringskollektivet, så det blir hela tiden någon form av försäkringskollektivets intresse. Det vill säga den renaste formen av kartellbildning kan man kalla det för. Värre än bankerna till och med. Det är ju inte så många som tänker på det, men det är ju faktiskt vad det är på riktigt. Och det kan man ju tycka är lite sådär fantastiskt att ingen har upptäckt det ännu.
Att ingen har kommit på det. Ja, ja, eller hur? Men så kanske. Eller kanske inte så. Ja, ja. Ericsson tar 3% i kinesisk 5G-upphandling och Nokia ratas. Och ja, man kan väl säga så här att Nokia påstås vara en operatör av rang i något som helst sammanhang och inte kontrollerat av Ericsson. Det är naturligtvis så in i helvete hål i huvudumt, så det kan vi skita i helt enkelt. Och man har då sett till att ja, Nokia fick noll. Och då kan man ju säga, då spelar det ingen roll om man ger Ericsson en procent till, om man ska ändå nypa den där skiten av dem. Så. Då har man inget nordiskt eller skandinaviskt i Kina längre. Det är väl den enklaste metoden. Och så flaggar man en stund innan så här för att det, ja, Nokia kommer ta. Ja, nej, de fick ingenting. Ja, Ericsson fick en procent till. Ja, då kan jag inte gnälla då i alla fall. Det var ju bra då. Tänk om de har tänkt på det. De som planerar det här strategiskt. Tänk om de har tänkt på det. Men det har de inte gjort. Nej. Det tror inte jag. Faktiskt. Det tror jag inte. Jaha, en liten värd, eller värt notera pryl det där med operakällan alltså. Och ja, det är tydligen viktigt då för den här Viktor Westerlind då att det här Catenacci-upplägget då inte fanns kvar som var tidigare alltså. Och ja, vad beror det på? Det var ett bolag som heter Nobis och ja, det är ju möjligt att det där sitter ihop. Men kanske till och med sitter ihop ända bort till Petter Stordalen. Familjen Wallenberg. Vid Malkovax. Kan det vara så? På ett eller annat vis. Och vem vet hur djupt det där kan gå. Det kanske kan visa sig till och med. Det skulle kunna vara så. Ja, det är ingen så att säga, som känner någon annan där i alla fall. På tal om att ingen känner någon annan så har Norrköpings tingsrätt haft en rådman som heter Girion Blomdahl. En rätt så speciell figur när det gäller politiska domar skulle man kunna säga. Han är väl kanske inte riktigt fullt i klass med Allan Kamitz på Rotel 41 på Stockholms tingsrätt. Men han är i alla fall inte lika gammal, va? Så det kan man ju säga, kan ju möjligen bero på det då. Men han har ju alltid varit lite speciell då, och det, till exempel dömde han i det här caset när man körde en sån här riggning då, om man kunde kränka någon, om man kunde som säga, jude kalla, eller ja, vad man kallar dem för då, den som kallar sig jude då, kunde säga vad som helst om en svensk då, och utan att det var på någon form av kränkning då, sådär. Och det kunde man ju göra, och det var ju Blomdahl som dömde in där då. Jag tror det var Kasselstrand och de som spelade upp det där på något vis. Och ja, det är ju som det är. Det som är lite speciellt är den här Blomdahl. Han har ju alltid varit inblandad under sina år som rådman i de här politiska rättegångarna. De hade då också en åklagare då i ja, samma, på Norrköpings tingsrätt. Nej, men okej då, men i alla fall som, ja. Ja, skit, vi behöver inte prata om namnet på honom. Men i alla fall, han är död nu, så det är inte så mycket att säga om den saken. Men i alla fall, Blomdahl, han hamnar i alla fall på en advokatbyrå som heter Zettervall alltså, i Stockholm nu mera. Och han anses vara någon form av expert i de här sammanhangen. Det här handlar om Cementas verksamhet här och hur man ska kunna kringgå det här beslutet då som har fattats. Och det finns lite olika sätt att se på det där. Men det som är kanske ännu mer speciellt för det här, det är just Zettervall. Så det är kanske lite tråkigt, för jag känner väl någon där sådär. Men det har man väl kanske lite haft på känn då, eftersom temat där på Zettervalls inte till någon liten del handlar om immaterialrätt då. Faktiskt. Och det kan man ju säga kanske inte är någon så här jättestor framtidsbransch längre då. Det har ju varit det rätt länge sådär. Men nu kanske det går lite, så där, blir lite annat med den saken just i de här sammanhangen. Och blandningen av Girion Blomdahl och Zettervall, det är ju, kan man ju tycka, är ju... Ja, då förstår man varför Robert O'Brien säger det som han gör i alla fall. Det är helt säkert. Och en annan detalj som jag faktiskt tittade på igår, det var ju det här med Elisabeth Massi Fritz, alltså, som blev uthängd då i Aftonbladet för sitt, vad ska vi kalla det för, svenska ledarskap, eller vad fan man ska kalla det. Men alltså, ja, det är inget ledarskap naturligtvis, men frågan är väl ändå, varför blev hon uthängd då? Alltså, jag har inga sådär positiva idéer om henne, alltså på så vis, men den blev ändå uthängd då i alla fall. Det var ju konstigt. Och man kan säga så här, det är inte så att man behöver
ja, ungefär som när det kommer in den här nya chefen på Ekobrottsmyndigheten då, som blir motarbetad av hela personalen. Ja, nu är ju inte Ekobrottsmyndigheten särskilt bra, så det är snarare så man känner sig att det kanske är en bra ny chef då, och sen så kommer det fram vad personalen är för något, för det är uppenbart att den här personalen har ju gjort vad de har gjort under rätt många år då sådär. Och det kan ju även vara så i advokatsammanhang kan man ju tänka sig, för det är ju inte trots allt, det är trots allt fortfarande inte så att det finns kryllor av advokater som ställer sig upp och säger att det här är helt fel i hela systemet, det här är inte rimligt ur något som helst sammanhang som skulle kunna misstänkas eller i alla fall misstas för att vara demokratiskt eller nej. Så. Och det här är ju lite sådär, det kommer väl en bra mängd med sånt här, alltså det verkar ju, varför sätta upp byrånamnet på det sättet där, det känns som att, och ja, vad ska man säga, det känns som att det är mycket som, och det är väl inte osannolikt direkt då att det här kommer att bli rätt mycket hycklande advokater i ljuset från verkligheten, och som vi har sagt, och det här kommer ju bli då den här djupa staten-historien när det här exponerats mer, då kommer det här bli då att först kommer de här få löpa bankirer och sån här då, och så släpar de med sig då horhuset då, horhuspersonalen i riksdagen då sådär, och sen kommer journalister och jurister och sådär att löpa med också i det här, så kommer ju liksom övriga statsförvaltningen också hänga på i det där, för det är ju rätt många som ändå har verkat för att upprätthålla systemet utan att ha lagt en enda millimeter av insats, inte en bokstav ens, för att motverka att det här utvecklas vidare. Och nu står vi inför fullbordat faktum av det också. Jag menar, är det skuldmättade så spelar det ingen roll vad de gör. Det finns inga regler, det finns ingenting. Det finns en jävla hög med räntekostnader som inte kan betalas. Och när de inte betalas, ja men då havererar de i bankernas balansräkningar. Och all den stund de kommer på idén om att vi ställer in räntebetalningarna, så kommer svensken grundat på sin egen girighet att undra, hur i helvete kommer det sig att det ens är möjligt i förhållande till vad vi har förstått att det här är för någonting? Det hajar de på en gång då, så det kan de aldrig säga och kan aldrig göra. Och skulle de göra det, då har de ju liksom, ja, då kan man snacka om att de har smörat nedförsbacken för oss alltså. Det är bara att glida ner alltså. Och så det kommer nog inte hända, det tror jag inte. Faktiskt. Och därför sitter de lite där de sitter i det här. Och det kan man ju tycka är de väl förunnat helt enkelt. Stor ilska i England mot drottning Elisabeth i samväldet. Och sotdöden kryper alltså allt närmare de här kungahusen. Det är naturligtvis svenska kungahuset också. Och ja, det handlar ju om vad man har pysslat med under gångna tider. Det handlar om kolonialväldet. Det handlar om kolonialisering. Det handlar om övergrepp på befolkningen. Det handlar om missbruk av barn och så vidare. Och så vidare och så vidare i en jävla oändlig sörja. Och Sveriges roll är vad den är. Det var genom det brittiska imperiet som den här telekominfrastrukturen växte fram. Och med viss naturlighet så åkte England med där och fattade egentligen aldrig vad som hände på det viset. Så. Jaha, de svenska OS-hjältarna bröt mot de hårda reglerna och det ska inte upprepas, lovar de. Och de hårda reglerna är alltså någonting som egentligen aktualiserar frågan covid vs doping eller versus doping då. Det är ju lite speciellt. Ska man, de där då som är en världsfarlig sjukdom då som har dödat oändligt mycket människor och stannat hela världsekonomin, de reglerna, de ska man bara bryta, det blir inte ens en påföljd. Aha. Mm. Och det är en anseende fråga då, eller? Ja, det får man väl tänka efter lite på. Med det, kära vänner, så får vi säga att vi har startat den här veckan. Och det blev ju, som ni märker, ganska så
mycket och kanske lite intensivt. Det kan ju vara bra så här att pigga upp sig i starten lite. Ja. Ja, men ja, vi får väl se hur det utvecklar sig närmsta dygnen, för det gör det. Och med det så får vi väl tacka för allt ni gör, och ni är tamme fan det bästa som har hänt det här landet under den moderna historien, eller så långt bak vi kan se i alla fall, för att skapa en medveten och upplyst befolkning. Det är alldeles helt säkert i alla fall. Och tack för går på Swish och Patreon, och tack för att ni följer kanalen, och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och med det så, ja, så hörs vi väl på, syns på onsdag om inte annat krävs. Okej, en trevlig måndag på er då.